Välkommen till en podd här nu och vi ska resa tillbaks till 72 med Roger Nilsson. Det verkar som att han vill ta en paus från sitt det här företagsresandet. Ja. Vad händer där, Roger? Är det en paus eller ska du bara lämna det i sticket? Nej. Jag kommer fortsätta, men jag fick feeling för en annan sak. Då tänkte jag, då sticker vi in det emellan här nu. Leda oss in i dimman 72. Ja. Eller det kan vara spännande. Soldiset. Det är 31 augusti 72 han ska börja sin resa. Och det lär ju vara varmt på den tiden i New York. Ja, jag tänkte snacka om från augusti 72 fram till december 73. Det här magiska första året egentligen. Eller 1,5 år kan man ju säga. Vågar du ge dig in i det där gänget? Absolut. Det finns ju de här oraklerna som finns lösa. Ja. Ronny Lundell. Sen har du Alex Bergdahl. Vågar du gå ut i det här träsket? Absolut vågar jag det, för att de källor jag har är... Jag har plockat ihop från olika ställen. Det är från Lydia Criss. Från boken Nothing to Lose. Den har Gene Paul varit med. Jag har även tittat i Partners in Crime. Oj då. Jag är ganska bekväm med materialet. Okay. Så jag tror inte att det kommer vara någonting som någon kommer få så här helskägg direkt av. Va? Försöker du säga, Roger, att du har skor på fötterna nu även inomhus? Är det det du försökte säga? Ungefär. Nu kom pessimist Bernt tillbaka. För, ja, men alltså, om man tittar som Lydia Criss bok, hon var ju med på den här tiden, så att hon borde ha ganska bra koll på. Hon var med. Var med på den tiden. Sen Peter Criss, vad jag förstått så var det väl hon som hade jobb och Peter Criss levde på henne stort sett. Ja, precis. Det är därför vi bara har fotografier från klubbturnéerna från varannan dag på helgerna, för jag tror hon jobbar på fredagar och var ledig på lördag, så kunde inte vara med på fredagarna. Stackar. Jag läste, om det är hon själv som har sagt det när vi frågade i New York. Jag tror att antingen var det på Indianapolis eller New York som vi pratade, och då var det någonting så. Jag kommer inte ihåg om det var där jag ställde frågan eller om jag läst till med den kunskapen. Men det var mycket det, och samtidigt så vet inte jag, var ni på det här expot i Västerås när Lydia Criss kom till Sverige? Nej, jag var inte där. Riktigt trevligt, och den enda frågan som fastnade i mitt huvud alltihopa. Den måste jag ta innan du börjar din historia. Så att vi vet vad vi har den här mannen vi kommer prata om där. Det är det att det var en i först var det en journalist som frågade massvis med grejer. Sen efter ett tag så var det i publiken ställde frågor. Så kommer det så här tråkiga frågor, snälla frågor. Frågor som egentligen redan har fått svar på, men de frågas en gång till som det brukar vara då. Ja. För att de har varit så till sig och kanske inte var där när det började. Och så kommer det en som frågar, när Peter Criss, när började han använda droger? Och så började Lydia säga, det beror ju på vad du kallar för droger. Jag tyckte det var så skönt svar. Det beror på helt och hållet vad du klassar in i droger. Ja. Så att Peter Criss var väl lite aktiv med det ena snuset efter det andra, om man säger så. Men en fråga, eftersom var du på det export, du var i USA där också. Boken, har hon skrivit ner allt det här när det begav sig, eller har hon suttit i efterhand och konstruerat det här? Vet man det? Jag tror att hon hade dagböcker. Okay. Att hon har sagt dagböcker och sen har hon sammanfattat och minns. Okej, så det är en kombo så att säga. Men det roliga med henne är att hon har ju haft hon är väldigt skarp. Att du kan prata med henne och hon är med i samtalet, och hon är inte borta, så jag tror inte hon själv var så här jätteaktiv med vissa droger eller något sånt där, för det har hon inte tendens till överhuvudtaget. Hon är lite som en lite mysig gammal tant, fast jag tror inte hon själv ser sig som tant riktigt, om man säger så. Och sen sista gången jag träffade henne, då var det
Hette han Ricky Fontana? Richie Fontana. Jag har för mig att hon bodde ihop med honom. Ja, så kan det vara. Att de bodde, men det är att han är ju också på något sätt inblandad. Och vi hälsade på båda två där. Och hon är jättegullig, otroligt gullig varenda gång jag har träffat henne. Så att det är fest. Jag vet att Andreas, han var med i Västerås då, min äldsta son, han var inte så gammal här då. Så fick han ju träffa Lydia och Lydia var så här, vem är du då? Ja, det är hennes son, han pratar engelska. Jaha, vad fin du är, så du kommer bli fin och ståtlig. Ja, tack. Hon var jättetrevlig och sånt här. Och frågade, är du intresserad av Kiss? Nej. Pappa. Så, nej, inte. Nej, så att jag tror att de flesta som har träffat henne har positiva saker att prata om henne. Den här Västerås-happeningen som ni pratar om, vilket år är det här vi pratar om? Det är det, jag kommer inte riktigt ihåg. Var inte det samband med boken släpptes? Var inte det? Jag har svagt minne, kanske 2003. Okej, så vi vet ungefär var i tiden vi är. Jag tror att det var någon gång, för det var efter Bruce Kulick Blue Moon Bar-turnén där. Jo, jag tror det. För det var i Västerås, för att Niklas fick för sig att han ville göra någonting och så var det några som nappade i Västerås på det. Och det var en rätt så stor lokal också som det var på. Men det där var att det var rätt så mycket smågångar. Och jag har för mig faktiskt att Alexander Johansson ställde ut där. Plus att det var där han kanske började få vibbar. För att han hade ju ställt ut på Bill O'Coin-grejen. Och det var ju samtidigt som Bruce Kulick var på Blue Moon Bar. Och sen ställde han, jag har för mig att det var han som ställde ut där också. Och sen vart det här ännu större och större och större då. Om jag minns rätt. Men jag träffade för första gången där också Kiss Army Spaniens president. Är det samma kille som idag? Ja, det är fortfarande så. Ja, det är roligt att han kom ju fram där och så sa jag, är det du som bara, ja det är alltså. Och så började han hylla. Och jag blir så, Bernt har ju förstått det för länge sedan att jag är ingen sån här, så jag har jättesvårt att ta emot hyllningar och sånt där. Jag blir ofta så, okej, tack. Ja. Och så blir det så här konstigt. Du vet att han lyssnar på den här podden, va? Nej, det visste jag inte. Gör jag det? Ja, för jag hade kontakt med honom ett tag. Aha. De håller ju på att göra en Gene Simmons turnébok. Aha, okej. Så Nathalie var ju inblandad där också. Så. Ja, okej. Men han är otroligt trevlig. Men han var lite rundare på den tiden, kommer jag ihåg. Och idag är han ju... Jag har ingen aning. Han är väldigt vältränad, men otroligt trevlig. Och så här... Och han sa, jag får mig att han började nämna det att vi vill göra någonting med Kiss. Jag tror att han var rätt så ny i Kiss Army Spanien. Ja. Och han ville göra någonting. Och han har ju gjort hur mycket grejer. De har släppt böcker, de har gjort event och allt möjligt. Så att de har gjort väldigt mycket saker. Men de var väldigt inspirerade utav Kiss Army Sweden. Och han och Niklas är väl väldigt bra vänner, har jag förstått också. Då får vi säga hola. Ja, jag vet inte hur mycket avsnitt han tittar på, men jag promotade det här då när vi hade kontakt. För jag har ju promotat för en annan kille i Argentina också, han kan ju ingen... Men det finns text. Men nu har vi babblat alldeles för mycket. Så att det... Är vi tillbaka nu till 1972 mot sensommaren. Solen skiner, paraplyerna, de får stå i de här gatuhandlarnas bås, för de får inte de sålda. Annars kostar de ju $20 ifall det regnar. Det här är 70-talet också, det är kriminellt New York också. Ja, det är läskigt. Vid den här tiden så spelade ju Gene och Paul med Wicked Lester fortfarande. De ville ju sparka dem, men så hoppar de ju av själva. And I get a call the very next night, and Gene is on the phone. He says, Lou, can Stan and I come in and talk to you tonight at your apartment where my office was on West 69th Street? I had my office in my apartment. Just could we come over? We have an idea. I said, sure, guys, of course. So, a couple hours later, they show up at my door. I open the door, they walk in. As I'm talking to you, I'm sitting in my chair in my living room. They're sitting where you are, right across the room.
And they said, Lou, here's what we think. We don't think Wicked Lester is going to happen. We're not happy with the sound. We, the two of us, want to leave Wicked Lester. Let them be. Let them get a couple other players if they want. We want to leave and form our own group. We want to form not a 5-piece pop rock group. We want to do a straight ahead hard rock 4-piece for 2 guitars, bass, and drums. We would like you to please stay with us as our manager and help us create a new band. I said, fellas, you are excellent musicians. You're great guys. You're hard workers. Absolutely. I am with you. We are together. Yes. Men Wicked Lester har vi ju pratat om i en annan podd. De ville släppa den här porrfilmsmusiken. Bandet vägrade lämna, då fick de lämna istället. Ja. För det var ju det som hände här 31 augusti. Då stoppade ju Peter Criss in den här annonsen i Rolling Stones Magazine där. Att han söker jobb då. För han hade ju lämnat Lips där också, så att han spelar ju bara med typ coverband och såna grejer, så att... Vad han officiellt sagt om det där? Var han trött på allt det andra? Nej, alltså grejen var ju att nu hoppar vi lite här några dagar framåt, men när Peter gjorde sin första audition så spelade han på Tony Sarellas trummor i Wicked Lester i smyg. Smygspelande? Ja, så de hade audition i smyg för att de andra inte skulle... Och det gick åt helvete tydligen, för den audition var katastrof. Och Peter satt ju med Lou Lynott som var manager åt Wicked Lester i hans bil. So they say to me, this guy Peter Criscuolo, nice Italian boy from Brooklyn, Peter Criscuolo, is coming up to audition tonight. I say, great. So it rains. We let him in, and in comes this clean-looking, absolutely dapper guy, short hair, no beard, and he brings in these drums that look like they'd never been played. Sparkling clean, brand new, all the drum heads, they're all clean, not a mark on them. And I'm saying to myself, oy vey, this guy's from a bar mitzvah band. Thinking, how's he ever gonna play rock and roll? So, but it was an audition. So he comes in, and what does that mean? The young lady there with the... What did you mean? Who's that? This lady. What's on? So he comes in and he sets up his drums. And can you hear me all right? Good. Okay. A little background noise there in the microphones. But anyway, so he comes in, he sets up these brand new, beautiful drums, and I'm thinking, oh, this is no way for this to happen with this guy. They start to play, and oh my God, he was terrific. He had that feel, he had the technique. He was absolutely excellent. I thought to myself, this is the guy. I would never dreamed it looking at him, but this is the guy. So he finishes the audition and packs up, and they say, we'll let you know, thank you. And he says to me, Lou, can I give you a lift uptown? I said, Peter, that would be wonderful. Where do you live? He says, I live in Queens. I'm going over the 59th Street Bridge. I'll give you a lift up to your apartment. I said, wonderful. So I tell him bring his drums down to his little car. I think it was a little Chevy Vega, something like that, or a little 70 or 69 Vega, I forget it. I seem to remember it. And we pack the drums up, and I get in, he starts to dry, and all of a sudden this expression on his face, I thought he was going to break into tears. I said, Peter, what's going on? He says, Lou, I have to tell you something. This is my last chance. I'm married. I've made a commitment to my wife. We're going to have some children. I've been working in these bands, these little bar bands, for years now. I haven't gotten anywhere. I have to be honest with you. This is it.
if I don't get hired in this band, or if the band doesn't make it, I made a commitment to my family to give up music, sell my drums, and get a regular job. And he was practically in tears. I said something I should never have said to him as a manager, not as a member of the band, but as a manager. I should never have said, Peter, don't worry about a thing. But I couldn't help myself making that kind of a commitment. I just couldn't, because I felt so strongly for the way he felt and how good he was. Han ville, det här var hans sista audition, annars hade han kastat in handduken och sånt. Hur gammal var han här egentligen då, om man räknar? Ja, men alltså det var det jag tänkte komma till också. Alltså, Paul är ju alltså 20 bast här. Ja, han är ju inte gammal alls då. 20 är ju ingenting. Nej, Peter är född 45. Det är ju 7 år eller han är 27. Ja. Och det är ju 23. Och 27 på den tiden kanske kändes gammalt, men idag känns ju inte 27 så här speciellt gammalt. Jag tror att det handlar väldigt mycket om ju yngre man var förr, desto mer betydde de här åren. Ja, men det gör det väl fortfarande, men är det inte det att vi såg ju på de som var 40-50, det var ju 50-åring, det var ju en pensionär, det var ju likbag och allt. Men om man tittar som Wicked Lester när de där spelar 71, då är ju Paul bara 19 bast, så ändå lyckas de knipa skivkontrakt fast de är så pass unga allihopa. Ja, men är man duktig så är man duktig. Absolut. Ja. Men han satte in den där annonsen och Gene ringde upp då var det en liten sån här halvparty i Peters lägenhet då han ställde massa såna här frågor. Är du tjock? Är du lång? Har du långt hår? Är du snygg? Och Peter satt ju bara och skrek sina polare så här, är jag snygg så här? Ja, ropade de typ då så här. Jag är snygg. Ja. Kan du tänka dig att ha en klänning på dig? Jajamän. Ja. Men Peter Criss har väl aldrig varit snygg? Ja, han varit tjock. Var han lite rultig på Dynasty-turnén? Nej, jag tror inte det. Inte så att man tänker på det. Nej. Det var väl sist på farväl-turnén han var lite fin i sin dräkt här. Jo, fast då han var ju ganska gammal också. Då är han ju gammal, så det är det jag menar, att han har aldrig varit så att man kan säga honom tjock. Det tycker jag. Nej. Och tittar du på den här tiden så jag menar de allra flesta unga människorna i början på 70-talet, de var ju slanka. Det här är ju långt innan den här enorma fettman först sprider sig i USA, sen kommer den ju till Europa också och till Sverige. Ja, det är ett virus som har kommit. Alltså. Ja, det heter varför någonting. Fick vi ingen vaccin mot det då? Därför att vi ville ha det. Vi ville ha fettman. Nej, det är väl ingen som vill ha det. Det var det dummaste jag har hört. Nej, men kolla. Jag vet att jag är rund. Inte går jag runt och säger jag vill se ut så här. Nej, jag är också rund. Jag vill inte heller se ut så här. Det var det dummaste jag har hört. Men både McDonalds, Klock, Carols, allt vad de nu hette, de var ju succéer. Folk de vallfärdade ju dit och ville ha sina fettburgare. Det var ju var ingen som sa någonting annat. Att nej, vi vill ha smalburgare. Men som du sa, amerikaner var ju smalare på den tiden. Men det fanns ju de här 70-talsdäckarna. Då kunde man ju se de här gubben. Vad hette han? Cannon, hette han Cannon? Cannon. Ja. Han satt ju alltid bakom ett skrivbord och sen kom han flåsande ibland ur bilen. Så och så var han tvungen att ha någon smal jävel som skulle jaga åt honom. Fast han var inte så lång heller. Nej. Så du menar att det var hans korthet som gjorde att han var rund? Stackars. Ja. Ja, men i varje fall så de bestämde ju träff dagen efter då vid Electric Lady Studios då. Ja. Och Peter kom ju dit. Och då ser han ju 2 hippies stå vid en bil där. Så han bara, vad är det här för idioter? Så han går in på Electric Lady och så hade de någon typ reception där satt någon tjej där så här. Ja, jag ska träffa Gene och Paul. Ja, men de står utanför så här vid bilen där borta. Ja. Så han kom ut bara, vad är det här liksom? Det var det första intrycket liksom. Hade inte de... men de hade ju lite lodisvarning på den. Ja, absolut. Men tittar man på de här gamla bilderna så ser de ju...
Ja, men Peter kommer dit proper klädd, rockstyle liksom och ska vara skitcool liksom. Vilket han var. För han är ju den som har mest erfarenhet att spela inför publik av alla bandmedlemmarna i originalkisset. Han har ju spelat 500 konserter vid den här tidpunkten liksom. Men inte den här perioden då Gene och Paul har Hawaii-skjortor, den delen Typ. i livet. Ja, typ. Coolt. Alltså de ser ut som de här skurkarna som Baretta tog fast och bankade lite då och då. Berätta vad knarket är. Ja. Stackars. Och framförallt, vad har ni köpt era skjortor? Jag ska ha alltså. Nej, Baretta hade alltid t-shirt tror jag för. Sen hade han ett ciggpaket här i t-shirtsarmen här för mig. Glöm inte kakaduan. Ja, jag satt och tänkte, vad hände med den? De brukar ju bli gamla. Den där är ju lite intressant också för att det finns ju ett tema. Temat som vi känner till är ju det med Sammy Davis Jr. Men det var ju inte den som var med i filmen. Nej. Utan den kom väl så småningom, men det kan vara kul att känna till. Men det är ett bra tema. Ja, för fan. Det är ett bra tema. Ja. Ja, men Peter gick ut och pratade med mig i alla fall och så bjöd ju han in dem dagen efter då till den här klubben The King Lounge i Brooklyn då för att se honom spela live där då. Och det var efter den sen som han fick audition då och spela på Tony Sarellas trummor och det gick ju åt håvete. Och sen var det någon vecka efter så fick han ju en ny chans, då tog han med sig sina egna trummor och sen då var det ju klappat och klart liksom. Men han var väl en bra trummis på den tiden då? Ja, alltså om man lyssnar på The Daisy, det är ju han som är king. Mr. Talker. Alltså. Ja. Men fortfarande när vi var på det här föredraget om Alive, var det som det var? Så då tittade man på den här videon tidigt. Var det tidigt 75? 76. Nej, 76. Tidigt 76, ja. Ja. Det är ett jävla tryck i gubben där. Han ser ju livsfarlig ut i sin death paint som han har på sig, fast det är en kattmask. Fast det var ju där de här norska hårdrockarna fick den här death painten ifrån. För han ser lite farlig ut när han är där överhuvudtaget. Så att det är... Nej, men han är otroligt grym där. Ja, men han lär inte ha varit mycket sämre vid den här tidpunkten heller. Nej, det tror inte jag heller. Han var väl i sitt esse egentligen. Han var som en fotbollsspelare, han har tränat, han är lite äldre, han är i toppform. Ja, men om man tittar som i oktober, de spelar ju nästan varje dag liksom, hans band. Vad hette det då? Det var väl Infinity va? Var det här coverbandet? Ja. Okej. Det som vi alla vet svaret på nu och som vi inte visste svaret på när det gällde det här berömda lilla Kiss-spelet som vi spelade för ett tag sedan. Just det. Det är därför jag kunde svaret här. Ja, det var en jävla fråga där innan visste jag. Ja, nu kan jag den. Mitt svar var ju bara kuda på allt, men det var ju fel. Men alltså de spelar ju på där King Lounge från 13 oktober fram till 4 november liksom, och det var ju de spelar typ 13, 14, 15, 18, 20, 21, 22, 25, 27, 28, 29, 3 och 4. Så det är liksom ganska mycket. Vad var det för typ av musikcovers de spelade? Var det 60-70-tals eller? Oj, det är en bra fråga. Okay. Eftersom det inte finns några inspelningar med de här överhuvudtaget. Jag för mig att det var någon Super 8-film med den här, vad hette den dokumentären som kom? Det här med Gene och Paul eller när de sitter i Nej, studion. den som kom här för några år sedan där de visar massa... På A&E, det är den du tänker på. Precis. Ja, men det är när Gene och Paul är så ödmjuka och förklarar och tycker. Ja, där finns det ju en videosnutt, så här, Super 8 utan ljud, så vi vet inte vad de spelar där heller. Liksom. Ska det vara Infinity som spelar där då? Ja, eller så är det precis innan Infinity. Okay. Men vet du vad det var för klubb det där? Nej, jag har sett bilder därifrån. Det såg ut som en sån här sunkig typ, vad ska jag säga, typ en gammal kines restaurang typ då.
Wow. Men det här... Jesus. Ja, Ja, men du vet de här gamla på 80-talet med röda väggar och massa kruslulle på stolar och allt sånt där. Det har ju Ronny förklarat om den här... vad hette den här klubben som Ronny är så förtjust i? Allt. Coventry och Daisies och allt det här. Och herregud, och han har ju pratat med ägaren och det var ju samma typ där också. Att det var ju sunk överallt. Ja, de försökte överleva och då blir det väl lite så här si och så. Ja. Alltihopa. Men då ska man ju också tänka på att under den här perioden så repade jag med Kiss också. Eller Wicked Lester som de fortfarande hette då. Men då var de en trio. Precis. Så att de repade ju också. Sen drog han iväg och körde sina gig. Och sen så repade de. Och, gig. Så att han höll ju igång ganska mycket där alltså. Den här biten som du tar upp nu. Det är inte så att säga jättekänt. Utan man, åtminstone vi som var med så här långt tillbaka i tiden och den informationen vi fick. För det första var det inte mycket, men vi fick ju intrycket av att den här trion liksom kämpade järnet på det här berömda loftet. Ja. Och på den här tiden så framkom det ju absolut ingenting om de här andra grejerna, utan det har ju kommit långt senare, herregud. Det har kommit mycket längre tillbaka i tiden. Alltså, Peter spelar med Infinity fram till 28 oktober 73. Det är alltså 2 månader innan Academy of Music. Ja. Så att jag vet inte om han tvivlade på Kiss eller om det var pengar han behövde. Han behövde inkomst. Det var ju som Paul var taxichaufför och Giva lärare. Så att alla behövde ju inkomst fortfarande som de inte kan harva sig med bandet och samtidigt visste de väl inte vart bandet var på väg. Nej, det var ju snack om att Gene och Paul stod som gatumusiker utanför replokalen och spelade ihop så de kunde gå på någon kina. Ja, men det säger de ju på den här klassiska Kiss. Är det? Vad heter den här? Är det Exposed eller vad den heter, den här videon? Då står de där, vi står på ett hörn och... Well, there was a period in our lives where we would stand on a street corner with a guitar case open. I would have a guitar, and Gene and I would stand and we go, you know, if you break my heart. That's my part. Huh? Okay, watch this, folks. Right, now just make believe you're walking down the street, throw a quarter this way. You know, if you break my heart, I'll go, but I'll be back again. 'Cause I told you once before goodbye. See, all that nasal we would stuff, do that. you were just marvelous. And then sooner or later, someone would walk down the street, and it was usually a neighbor of mine, and go, Stanley, what are you doing down here? You look so cute. I remember that. And he's going, oh, good. Get out of here. Take your dollar and fucking beat it. We had, it was a trio now. We had gotten Peter Criss. Peter Criss was in a bar band in Brooklyn. You're going to play that song for my girl, right? Yeah. And that was the kind of club it was. We went in there, we were sitting... in there, we'd like to dedicate Ave Maria to... Ave... And we went to see him play in a small club. It was called the King's Lounge. A very nice club, very nice people were sitting on... Hey, this is good, what do you got there? Hey, what are you, a boy or a girl? Men det måste ju vara i den här perioden. Ja, det är den perioden. De har ju inte känt varandra innan för de blir presenterade utav han. Och vad hette Gene Simmons? Steven Coronel. Ja, Steven Coronel. Det var han som presenterade då. Precis. Så att de kände ju inte varandra innan. Nej, men sen tror jag så här också att i och med att de var hungriga på vad de skulle göra och de planerna som de hade, och jag menar allt till pengar som de hade, det har ju redan framkommit, det gick ju till deras gemensamma projekt. Ja. Och precis som du sa också, Marco, så jag menar var och en av de här, de hade ju sin grej som de bidrog med. Men bodde de hemma allihopa? Ja, Peter Criss bodde ju tillsammans med Lydia. Ja. Det där kan vi ju förhoppningsvis snabbt räkna ut. Gene bodde hos mamma. Ja, han bodde hos morsan. Paul vet jag inte. Om han bodde hemma fortfarande eller om han hade flyttat. Jag har ingen aning faktiskt. Det kommer inte jag ihåg om det stod i boken eller inte. Nej, det står ingenstans där. Min absolut... Jo, möjligtvis i hans biografi kan det stå, men
Jag har inte kollat det faktiskt. Min absoluta killgissning om vi pratar om åren och sånt där, det är att han fortfarande bor kvar hemma. Med tanke på, vi är tillbaka att... Ja, han är 19-20 år, så den chansen är ju rätt så stor. Och som jag precis sa, att jag menar, alla pengarna gick ju till deras projekt, vad det nu hette just då. Och det fanns ju liksom inga... Sen ska vi ju komma ihåg att även på 70-talet så var ju Manhattan då, där man hade de här olika replokalerna, det var ju dyrt som fan. Redan då. Det var sunkigt, men det kostade. Och dyrt. Men Gene fick ju... Mamma hjälpte ju där och inte tog så betalt utav honom överhuvudtaget. Nej, han fick... Hon födde väl honom också. Han skulle bli rockstjärna. Min lilla rockstjärna. Men är det inte konstigt att de sitter liksom ett skivkontrakt för Wicked Lester och så dumpar man det? Jo, men det är väl inte så konstigt om du inte tror på saken. Jo, fast alltså jag är ju själv lirare i band liksom. Men tänk dig själv, om du spelar i ett band. Ni gör en skiva, ni gör låtar. Men när du har gjort klart så känns det här känns gammalt. Ja. Jag tror att det är därför, det kommer du väl ihåg när vi lyssnade på den skivan. Det är ju tvärflöjt och vad fan det var för någonting i Kina. Och världförstörare. Ja. Det var ju inte alls den visionen Kiss eller som Gene och Paul hade egentligen. Men det var ju så långt ifrån. Nej, vi ska ju vara glada att de droppade där, gick vidare, men annars hade de tittar du på de andra, vad gjorde de någonting speciellt efteråt? Nej. Vilka då? De andra. Jag tror att de bara lirar typ i såna här småband och det. Ja. De försökte väl några år senare med det här Still Wicked, tror jag, göra någonting. Ja. När Kiss skulle på Reunion så släppte de en skiva Still Wicked där. Som men det var ju hans, vad hette han? Ronny Lee Jack, va? Ja, just det. Ja. Han var ju jättepoppis, åka runt på olika sån här expos och prata. Och... Ja. Sen hade alla hört hans historia, så sen var det inte, han var inte populär sen överhuvudtaget att lyssna på. Men han som var med i Wicked Lester, det är samma sak ungefär, att när han sitter och pratar i det här grejen, då är det ungefär samma sak. Vi gjorde det här, vi var självsäkra, jag visste allt och jag var den stora. Men vad hände sen då? Du står ju här och försöker tjäna pengar här på någonting, på andra stora. Så att jag vet inte riktigt hur de här historierna hänger ihop. Och tittar man i backspegeln att de lämnade det där projektet. Jag tror inte de kände sig hemma där. Jag tror inte. Nej, men Ronny Lee Jack var väl ändå en erkänd gitarrist vid den tidpunkten han ersatte Steven Coronel. Jo, men han vart i alla fall ingenting. Nej, det var han inte. Nej, så att... Ja, men ska vi hoppa framåt då till 20 november, då får ju de ett showcase med Epic Records. Det är ju en höjdare. Är den här berömda där det inte går så bra? Ja, precis. Okay. Där någon kräks. Ja, nej, det är inget så. Det kräks på riktigt. Ja. Det är så här att det var ju då presidenten för Epic Records, Don Ellis, och sen var det ju deras A&R-gubbe där, Tom Warman. Och vad hade de hört för att komma dit? Hade de skickat demo till dem? Nej. För det kan de inte ha spelat in. Nej, för jag hittade nämligen en intervju med den här Tom Warman där han berättar att han hade varit nere i Electric Lady och lyssnat på skivan. Så det var han som hade rekommenderat Don Ellis att vi ska nog ta en titt på de här. Vad var det, Wicked Lester-skivan då? Ja, det var ju den de hade hört. Okej, det är den de har hört. Okay. Ja. We signed them and before we could release the album they broke up. We put the album on the shelf and they contacted me and said, we got a 3-piece. Come and see us. I brought my boss down there. There was a rehearsal room, one flight up on 23rd Street, I think. And they did a set for us. They were great. Wearing white face and spandex. At the end, Gene took a bucket of what was actually silver confetti and he threw it at us. And we thought it was water. We all ducked. And it was funny. It was like a performance art. You know, I haven't seen anything like this.
So I thought they were great. The music was good enough. It wasn't killer, but it was good enough. And we got down to the sidewalk after the set, and he turned to me, my boss turned to me and said, "What the fuck was that?" And I knew at that point that he wasn't interested. So that's how it happened. Wow. What's his name? You know, Bogart signed him and eventually bought the album for $60,000 from. Och det här hittade jag bara för en vecka sedan, det här klippet. Aha. Så det var lite intressant. Ja, när han berättar själv just om det här. Och sen så berättar han lite om den här showcaset. Och de hade tydligen så jävla hög volym också, så att de hade suttit och fått hållit i sig stolarna typ. Alltså. De kanske satt väldigt nära, det kanske det också. Ja, och sen så var det ju också då att de spelar ju Firehouse. Och så började ringa en jävla klocka och den här Don Ellis trodde det var en riktig brand, så han var ju på väg att sticka ut därifrån. Det kan ju bli lite missförståndet. Ja, så han var skiträdd. Så han började ju resa på sig och gå därifrån då. Okej, tack, jag ringer er. Och samtidigt då så snubblar ju, Peter Criss brorsa, Chris Cola. Han var så jävla berusad så han kräktes på fötterna på skorna på honom. Det var inget bra intryck alls. Ja, han kommer ju ihåg det i alla fall. För sen var ju de även... de hade ju ett datum till sen, 27 november med Don Ellis igen. För den andra showcase. Men de dök aldrig upp, så det var ju ingenting då. Var det inställt då? Var det för spyan då eller? Ja, det var nog hela tillstället. Men de måste ju ändå ha tyckt att det var värt att åka dit och lyssna. Ja, men de hade ju hört Wicked Less-plattan och vi tyckte väl att det här kanske är någonting att satsa på. Det ligger rätt i tiden med den typen av musik och de här grejerna. Och så det var ju det den inte gjorde egentligen. Jo, den gjorde ju det. Nej, den där tiden var förbi med tvärflöjt. Du måste tänka så här, Marco. När de hade idén till låtarna, när de spelade in den, då var det rätt. Men tidens tand kom och gnagde hårt. Och jag är fortfarande besviken på att vi inte har She med tvärflöjt. Men det är sånt man får stå ut med här i livet. Fast tänk så här, de har lyssnat på Wicked Lester-plattan och kommer då på den här showcasen och så är det några helt andra låtar. Det är så jävla högt som de ramlar av stolarna nästan. Och ingen tvärflöjt. Och ingen 7 minuters version på She. Inget. Och så går men Firehouse är ju en bra låt för all ändå. Så att, jo, fast och så börjar det liksom ringa i klocka och han tror att det är brallar som går. Ja, sånt kan ju hända, men det är en bra låt. Vet man vilka andra låtar de spelade också då, eller? Nej, jag tror att de spelade Juice också. Jag tror att det var 3 låtar de spelade. Jag kommer inte ihåg vilken den tredje var nu. Hade de kladd på sig någonting i ansiktet eller var de bara vanliga? Ja, enligt uppgifter ska ju den bilden du använder till podden nu vara därifrån. Från den dagen? Ja, från någon av de här 2 dagarna. Men varför målade de sig med vit clownfärg då? Ja, det får du fråga dem om. Jag har ingen aning varför. De skulle se coola ut. Det här men de gör ju... Nej, jag vet. De ser ju ut som clowner. Han har ju så här flower power-grejer på sig. Och är det nu jag kan få komma in och vara lite senior här? Ja. Herregud, folk som gnäller här, man kan ingenting. Jo, det kan han visst det. Den här tiden som vi pratar om så handlar det om att hitta en stil som var deras egen. Och det hetaste som fanns i New York, det var ett band som råkade heta New York Dolls. I'm looking for a kiss. Won't you tell me why those kids are moving so slow? Is it that they just don't got a place to go? When the day starts breaking and the sun is gonna shine, it's hard to sleep when I've been crying. And all the old ladies, they were on their way to church. They're going to church. I'm begging, will I be the lonely boy? Looking's gonna
hur de såg ut på sin första platta, det vet ni, för den har ni allihopa. Ja, och det var det som Kiss ville efterlikna. Men sen kom de på, vilket vi också sett på de bilder som finns från den här tiden, att nej, har du glömt basken också som man hade? Mammas bask. Ja, den var ju med. Ja. Men det finns mycket. Det finns ju mycket. Nej, men grejen är att de testade en massa olika saker tills de kom fram till att nej, vi ska nog inte se ut som New York Dolls. Nej, vi ska du kan inte vara 2 meter lång nästan och ha kläder som en transa. Det ser jättekonstigt ut. Ja, men det gick vi har ju sett bilderna. Det gick ju jättebra. Den där stilen förstör mig inte på. Och New York Dolls, ja, de var stora ett tag, men det var ingen bra för det. Ja, men det roliga är ju också att 2 av dem från New York Dolls, de flyttade ju till Sverige och gifte sig med svenska tjejer. Vi är ju i slutet av november nu, runt den 27, och då börjar de att vilja ha en gitarrist till bandet också då ju. Så 1 december så går ju Paul och lägger in en annons i The Village Voice som då ska tryckas den 7 december. Men tydligen så nådde den här tidningen redan 5 december av någon anledning. Folk som snor dem i distributionskedjan och sådär. Ja, ungefär som Gula tidningen. Sen skulle ju annonsen också tryckas den 14, men jag vet inte om den kom den 14 också. Det kan vara så att den kom både 7 och 14. Och då, här är en sån här glädjeannons. Solgitarrist sökes med stil och skicklighet. Album snart ute. Inga tidsförstörare, tack. Men det står ju inte... Paul har ju alltid hävdat att det ska stå det här Flash and Balls eller vad det är. Ja. Men det står inte i annonsen. Nej. Det har han ju sagt hur länge som helst. Någonstans. Fast den är ju inte alls så rolig som Paul försöker säga under hela sin karriär. Men vadå albums ute snart? Ja, ish. De hade ju blivit dissade veckan innan. Ja, men de trodde på sig själva. Det är det. Och men det kan ju vara samtidigt, om du lockar lite med godis så kanske det kommer lite bättre gitarrister. Ja, vi vet ju inte. De hade ju planerat att släppa Wicked Lester 1 januari 73, så att om det är det de syftar på. Och vi vet ju det att Bob Kulick kom ju dit. Ja, precis. Det här är ju också en sån här grej. Det har jag alltid sagt. Ace provspelade 3 januari. Och sen så 2 veckor senare gjorde sin andra audition. Det stämmer ju inte överhuvudtaget. För sen står ju de på Coventry 30 januari. Alltså 2 veckor efter. Det finns ju inte en chans. Jag spelar band själv. Du sätter inte alla de här låtarna på 2 veckor. Det är bara att glömma. Så du menar att det bara en audition? Nej, han har 2 stycken. Men enligt Lydia så är det här... Alltså Ace är med i bandet innan jul. 72 alltså. Och enligt en sida på nätet, den här Kissing Time, så gör ju han provspelningen 8 december. Och gör en andra provspelning 16 december. Och det låter mer rimligt tidsmässigt. Att han ser annonsen den 7 för komma den 8 på provspelning. Men behövde han komma på det? För de tyckte ju att det kändes ju bra på en gång. Ja, var det inte Bob Kulick som var där och skräpa i alla fall? Att de inte kunde bestämma sig. Vi vet ju inte nu om det var Bob Kulick. Det är vad sägnen säger. De säger att Bob Kulick var där. Och det är väl det enda namnet som vi känner igen. Sen var väl... Sen var det ju massa andra. Det var någon italiensk snubbe där också. Han kunde ingen engelska. Hans flickvän sa att han var jättestor i Italien. Han kunde knappt spela. Och sen var det någon som kom ner också som... Var inte Twisted Sisters ena gitarristen? Ja, men jag tror att det där är tidigare än den här audition. Jag tror att det här är när Ronny Lee Jack kom till Wicked Lester. Jag tror att det är där Okej. Ja. Att han blandar ihop någonting där. Were you auditioning for Kiss, but was it Wicked Lester or how was it? How was the story? Well, they were transitioning from Wicked Lester. Okay. So where I live in New York City, I was babysitting for a guy who was an attorney, a music business attorney, and his client was a producer named Ron Johnson, who produced the Wicked Lester album. And one day when I was babysitting for his daughter,
he said to me, "Are you in a band right now?" Because he would hear me play guitar in the building. And I'd say, "No, I'm looking for a band." He said, "Well, I'm represent a guy who's producing a band. And the band's called Wicked Lester." So he gave me the phone number of either Gene or the producer. But I made a phone call and I was invited. Well, they came down, Gene and Paul came down to see me play. Yeah. June 6, 1972. I was playing with a band called Scout at a church social event. Uh-huh. Don't ask me why, but they asked me to play with them. So I did. And then Gene and Paul came down and I met them and they invited me to a rehearsal, which I did 3 or 4 times. I jammed with them and I never heard back. That was it. But they weren't called Kiss. In fact, they told me specifically they were breaking the band up. The band was not going to be called Wicked Lester, and they hadn't figured out yet what it was going to be called. And that was in June of 72. By September of 72, which is just 3 months later, they hired Ace. Jag har inte 100 belägg för det, men jag får en känsla av att nej, det är nog inte vid den här tidpunkten. För enligt Gene då så så var ju Bob Kulick på den här. And we're now going to go back to 1973 because I think that's a lot of stuff that people want to know. Let's go and get as clear as we can. You go to audition for this band, and they liked you a lot. What's not to like? Yes. What was your feeling when they start now? Because you didn't know them before that, correct? No, I never met them. Yeah, so that's what makes this so intriguing to me as a fan, and I hope you guys feel the same way. Bob auditions. Obviously Ace gets the gig and they move on, but he kept your number. Och då vart han skitförbannad på Ace, för Ace pluggade in sin gitarr och satt och plinka medan Bob gjorde sin audition. Och han hade ju 2 olikfärgade dojor på sig. Det hade ju fastnat i huvudet på dem en gång. Ja, så Gene hade bara sagt åt han, nu får du fan sluta spela eller dra härifrån liksom. It was interesting. I walked up the stairs. I had a reverse Firebird Gibson guitar with the banjo tuning pegs, the one like Eric Clapton used on his farewell tour, Creed. And I had a 50-watt Marshall with 8-10-inch speakers. And, at the time, I got there a little early. I had 1 red sneaker, 1 orange sneaker on. Yeah. And Bob Kulick was auditioning when I got there, and I remember I pulled out my guitar and I just started, practicing scales. And I remember Gene coming over to me going, "Would you please put your guitar where you're making the other guy nervous?" And then, when he got finished, I plugged in, and I played a little, and I could see that they were impressed with some of the riffs I was doing. And then they said to me, "Listen, we're going to play a song for you, and then you listen to it in the key of A, and then you try playing along." And the song they played for me, the very first song I heard was Deuce. And to this day, that's not my favorite Kiss song. And I just got up there and, jammed away on it. And then, we did a few more others. We went over a few more songs, and they seemed pleased, but they didn't want to make a commitment to me the first time I went there. So they said, "We'll definitely call you back." And they called me back in 2 weeks, and I played with them again. And after that second audition, they said, "You're the guy." Som jag har förstått så stod det mellan Bob Kulick och Ace Frehley, och Bob ville väl inte sminka på sig, tror jag. Jag tror att men jag vet att de har sagt, både Paul Stanley och Gene har sagt i massvis med intervjuer och i videos och när de berättar sin historia själv, så säger de alltid att det har de gjort från första början egentligen, att när Ace pluggade in så stämde det på en gång. Men det var någon känsla att det var feelingen
i Ace gitarrspel med hans stil och hur han var med bandet som klickade på en gång. Det är den versionen jag tycker jag läst redan. Men då är det ju konstigt att han har en andra audition också. Nu ska vi inte säga att det var så eftersom det här men det kan ju alltid vara bra att man har en första och så vill man titta en gång till. Ja, för säkra upp att det verkligen var så. Ja, är känslan. För det kan ju vara att Bob Kulick, han är säkert minst lika bra gitarrist som Ace. Ja, absolut. Och om inte bättre på vissa ställen. But Ace har ju alltid haft en speciell stil. Man kan ju kalla det för latmasken för att han gör ju effekter på ett väldigt speciellt sätt. Man stänger av gitarren och det har jag ju hört andra gitarrister som John Five och Yngve, när de sitter och pratar så säger de att Ace Frehley, det är inte världens bästa gitarrist, men han har en otrolig känsla. Att känslan är någonting, och det kan vi ju tycka från första början, alla jävla videos vi har sett med honom med tidiga Kiss, att som Winterland 75, det är en jävla häftig känsla han har där. Ja. Men jag får ju nu en sån här feeling i mitt huvud här. Ja. Och vi backar tillbaka lite grann i tiden. She är en låt som då har hängt kvar väldigt länge. Du är fast på den där She. Ja, men han gillar ju tvärflöjten. Nu kommer det här. Ja. Vem skulle spela tvärflöjten i Kiss? Det ska vara skrevrock. Ja, det ska sitta i skrevet. Inte någon jävla tvärflöjt. Men när man tittar på de här datumen, det kan vara mer logiskt eftersom då har han 1,5 månad på sig att repa in låtarna till första konserten och sådana saker. Och då de repade ju liksom typ varje dag också, så att det är mer logiskt. Det här 3 januari är ju... Ja, det var ju någon som hittade på det där, jag kommer inte ihåg. Ja, det är Sergeant Steele som vi pratade om. Peggy, va? Hette hon inte Peggy någonting? Peggy Tomakin. Ja, precis. I decided I would call myself Bob Steele and be the executive director of the Kiss Army. And I wrote all the Kiss Army things, and we always had things people could buy. But would it have been impossible for you to use your own name? Would it be impossible for a girl to write those letters? Absolutely. Absolutely. No girl. And Bob is my brother's name, and Steele was the same as metal, so I came up with Bob Steele. Well, in this book, I mean, it has been, debated what date Kiss was formed. And nowadays, Kiss says it was January 3rd. And the first time this date was used was in your book. Would you say this is an accurate date? Did Kiss... Oh, it may not. It may not be, but it may be. Well, well, Ace had just joined the band in late 72, and they had not done their first gig January 3rd, 73. So I'm just curious where you got this date from, January 3rd. Oh, well, I might have made up those earlier dates. But the sequence of events that Gene and Paul started, they were school teachers, then Gene went to work for a magazine. I didn't put anything about their childhoods or their real names or anything behind that. Yeah. And then Ace came on, and then I think they had an ad, and Peter Criss answered the ad, and Peter Criss was a jazz musician. He was wrong for the band to begin with. Yeah, so the sequence is correct, and the later dates past January 3rd, I don't know what that date was. I can't remember. I have just decided 1973 was the beginning, and so okay, we won't call it January 1st, we'll call it January 3rd. Så hon snöt datumet direkt ur näsan. Och vi har ju alltså gått på det här i alla år. När jag hade vi har väl inte gått på det, det är ju den informationen vi har haft med. Jag säger som så här, att när jag skrev den första Kiss-biografin på svenska i 76 måste det ha varit, då fanns det 2 källor. Den ena late 1972 och variant nummer 2 den 3 januari 1973. Och jag blev aldrig riktigt klok med vad fan. Men vad hade du fått den här första tidiga informationen? Den fanns med i någon pressrelease, någon tidig jävla pressrelease för det första albumet, om jag minns rätt nu. Och tittar man då i de biografier som
Kiss Fan Center gav ut 76, 77, så var det så här bara, men ja. Men vad valde du för datum? Jag för mig att det var 72, sent 72. Jag tror att det här 3 januari dök upp sen i den här The Real Story också, den här första Kiss-boken som kom där. Och den alltså... Men det är praktiskt att ha ett datum. Jo, men då, vi visste ju ingenting annat då, så man litar ju på det liksom. Det var ju den historien vi hade, och det är inte mycket att göra åt. Men jag menar, du kan ju titta till exempel på de första biografierna som kom. Det var ju liksom deras alter ego. Jag menar, Peter Criss som, det var någon jävla flygolycka i Indien som han hade råkat ut för som liten och blev uppfostrad av pantrar och hela den här biten. Kändes inte det bra för er att veta att... Var var flygolyckan någonstans? I Indien? Någonstans i alla fall. Och jag menar, Ace var ju ett rymdbarn som hade ramlat ner. Ja, den är ju mer trovärdig. Så. Ja. Och sen är ju då Paul Stanley är ju liksom the love child of Afrodite och de här gudarna. Jag menar, det finns fantastiska historier, ni anar ju inte. Och det här gick vi ju på, precis på samma sätt som ni gick på det här med 73. Det var ingen som ifrågasatte varken pantrarna eller... Jag var ju bara 9 då, Bernt. Jag var 9, du var ju äldre så du borde ju varit förståndig. 2015 så dök det upp ett album som heter Captain Sanity. Det känner jag igen. Som jag tror att det var Julian Gill som rotade fram det här. För då var det ju då Peter Chaplin och Mike Brandt från Chelsea som behövde en trummis och basist till den här skivan. Mm-hmm. Och då var ju Peter, ringde de till och frågade om har ni någon basist? Ja, jag har han i mitt band här, Gene. Så de spelar ju på 3 låtar på den här, tror jag det var. Nej, 2 låtar, förlåt, 2. Och det var i Bell Sound Studio. Så att all cirkeln är sluten på något vis, eller? Ja, för Mike Brandt släppte den här plattan på YouTube 2015, så den finns att lyssna på. Det är inte världens bästa platta liksom, men den var ju outgiven då fram till 2015, men Gene spelar och Peter spelar. Varför var den inte släppt? Det förtäljer inte historien. Jag tror inte att de tyckte det var jättebra kanske. Jag vet inte. Utan sen... Men hur kom det sig att han släppte den 2015? Då var det bara för att de hade väl spelat in den, men det var kanske ingen skivbolag som nappade eller någonting. Ingen aning. Var det folk som hade börjat fråga efter den där skivan och så tyckte okej, men jag släpper. Ja, jag tror att Julian Gill var inblandad i det. Han pressade där lite. Just med Men det är lite roligt i varje fall att de är ju faktiskt drygt ett år innan i Bell Sound Studio där de sen ska stå själva. Ja, det är häftigt. Ja. Då hoppar vi in i 73 då. Oj, okej. Nytt år. Vänta, 3 januari då? Nej, den skiter vi, för den har vi pratat så mycket om. Det finns ingenting 3. Det var ju meningen i varje fall att Wicked Lester skulle släppa sitt album 1 januari, men det vart ju ingenting av. Nej. Sen i början av januari också så hade de ju lite olika förslag på namn på bandet också, för de kunde inte heta Wicked Lester längre.
Och då hade de ju Crimson, Harpoons, Albatross och Fuck. För Gene ville ju att den första skivan skulle heta You och bandet skulle heta Fuck. Ja, varför inte? Nej, jag vet inte vad jag ska säga om det där bandnamnet. Albatross, det kan inte vara ett seriöst namn. Men vänta, Albatross känner jag igen. Inte det ett Ace Frehley-namn? Nej, det framgår inte. Jag tror... Men det låter ju mer som ett dansband. Jag tror att Albatross? Ja, med Z då, eller? Är inte det någon jävla fågel? Jo. Ja, det är en fågel. En stor fågel. Om man nu har sin Monty Python i färskt minne, så de var ju på Hollywood Bowl och hade en fantastisk föreställning början på 80-talet. Där vår otroligt långa man som ofta har mustasch, han går ju omkring utklädd till någon slags servitör och ropar Albatross, Albatross. Och så kommer då någon av de andra, jag tror att det är Jones, som kommer fram och säger att jag skulle vilja ha 2 stycken strutar med Albatross, tack. Ja. Men vad har du för smak? Men Albatross, det är liksom inte 100% Nej, men Iron Maiden har ju sjungit om den. Men jag vet en låt i alla fall. Gene ville att den skulle heta Fuck i varje fall och första skivan skulle heta You. Ja, men det är ju lika dåligt som Albatross. Fan. Här kommer Fuck. Det är ju så jävla dåligt. Men Albatross... band in the world. Fuck. Nej, men Albatross är ett sånt där fantastiskt bra progg-namn. Tänk då de här gitarrerna som man spelar och det är instrumentalt. Ja, men Kiss är inget proggband. Nej, men istället för Wicked Lester så hade Albatross varit suverän med de låtarna som de hade. Nej, Wicked Lester låter bättre. Ja. Albatross, nej, det är dans. Albatross. Det är inte snack om att... Sjunger inte Iron Maiden om Albatrossa i det här Rim of the Ancient Mariner eller vad den heter? Du frågar inte mig. På skivan, Powerslave-skiva. Jag tror att den är med där. Jag lyssnar inte på Iron Maiden så att jag har svårt att svara på det. Lyssnar du inte på Iron Maiden? Oj. Nu går vi tillbaka till januari 73. Sorry, alla som gillar Maiden. I januari, runt den 20 där, så designar ju Ace då Kiss-logon också. Ja, är det den fula varianten han gjorde? Ja, Paul gjorde ju... Med stearinljuset. Ja, precis. Det ser ut som... Jag kan inte rå för det. Det ser ut som ett stearinljus med låga där uppe. Ja. Nej, fy fan, det var inte bra. Sen fixar ju Paul till den lite grann. Ja. Varför skulle de ha ett prick på i-et? Ja, jag vet inte. För att det är snyggt. Nej, men det är ju inte snyggt, Bernt. En fråga bara. Ja. Essen, är den nazistinspirerat? Nej, inte enligt dem, för det är Flash and Balls. Sen ska vi ska vara... Jag kan ju säga så här, den är inspirerad utav vikingarunor. Då har vi varit diplomatiskt rätt, för det, nazisterna har inte den designen, det är vikingarna. Och SS-soldaterna hade ju det. Ja, men de har ju tagit det från vikingarunor. Ja, du menar så, okej. Ja, och hakkorset är en gammal symbol långt innan det, och finnarna hade den på sina flygplan innan nazisterna fanns, bara att den är spegelvänd. Okay. Och då heter den Hakaristi. Ja, vi måste reda ut i alla fall en sak till. Eftersom vi pratar väldigt ofta om de här SS-pöjkarna, Skyddsstammbund Führer eller vad de nu heter. Stormschützle. Ja, tack ska du ha. Jävla SS. Ja, precis. Det går inte att uttala. Och du, Marco, som... Ja, de säljer bra i alla fall. Ja. Men det jag vill ha sagt, det var det att om man tittar jävligt noga på de där essen, så är de tyska essen lika höga upp till som ner till. Och så är de smalare, spretigare. Och så är de vinklade på ett annat sätt. Ja. Strecket går upp och sen går det ner och så går det upp igen. Jo, men jag tänker mest på Ace historia. Ja, men Ace, om jag säger så här, han kan ju ha blivit inspirerad av dem. Ja. Men han har ju rättat till dem att de liknar mer hur man gjorde traditionella blixt. Okej, men varför byter man då till en annan logga i Tyskland? Därför att du får inte ha någonting som påminner om den dystra tiden i Tyskland.
När tyskarna inte visste vad de hade röstat på. Okay. Vi måste också reda ut lite saker till. För att i början när skivorna kom, den allra första laddningen den kom via EMI Electronola, det vill säga EMI i de flesta europeiska länderna. Och då sa man ingenting om de här essen överhuvudtaget. Nej. Nada. Utan det var liksom bara, ja men det är jättefint, det här är bra dunk på de här låtarna. Sen efter ett tag så kom man på att, ja just det, ja, det påminner om det där. Och då var man ju framme med klippningen. Ja men det räckte väl att det var någon som men vilket år jobbade var det tyskarna tog bort original? Var det 80? Alive-skivan har ju vanliga S. Det finns både och. Ja, finns det vanliga? Ja. Det är med Electronola. Ja men du hade de här fula texten på Alive första. Nej, alltså nej. Utan från början så var det samma S i alla länder. Och det använder de lamporna då som var på loggan på riktigt då? Ja, precis. Ska jag gå och hämta? Nej. Sen efter ett... Vi kan klippa in den i podden någonstans här. Ja. Sen efter ett tag så insåg man att jaha, var det så det var? Och det är då de här, på den här tiden när man, ja det fanns ju inte digitalt utan man gick in i filmen och klippte och la till och fipplade. Och du som är grafiker, Marco. Men jag var inte grafiker på den tiden. Nej, men du har nog fantasin nog att tänka att där står de liksom och klipper med faxen och så, det där måste vi dölja, det här måste vi ändra till och här ska vi sitta riktiga S. Ja. Men så småningom då när Polygram tog över, det är då de här välkända tyska S-en dök. Ja. Men var det 80? Ja, men det här är 80. Ja, 80, då är det... Ja, precis. Och, men innan dess så de såg ju ut som de gjorde också. Fy fan. Det var inte snyggt någonstans. Ja, men så farligt var det inte. Ska jag gå och hämta den? Du vet att Josef, han tycker om de där essen. Josef är en av de här som är med i Glickman and Mark. Ja. Han gillar dem. Han sa det att de är snygga som fan. Okay, nej, det är de inte. Han tyckte. Men Kiss-loggan i sig själv, nu när vi ändå pratar om att nu har Ace Design. Vad tycker ni om Kiss-loggan? Den är jättesnygg. Ja, jag tycker också det. Den var snygg från början, den är snygg nu. Och det som jag är impad över, det är ju alltså den tid som man la ner på de första plattorna med att få med Kiss-loggan så här mikroskopiskt, det här Kiss fanmail till exempel på Hotter Than Hell. Det är ju sketa litet. Men de har ändå fått till det och det är snyggt också. Det är ju inte att man liksom bara har tuschat till dem där utan det men den har de minskat i en reprokamera. Ja, men det vet jag väl. Ja, men varför sitter du då så att de ska ha pillat och ritat på den? Ja, men det är ju pillat. Ja, men det är en reprokamera. Men om jag säger så här, för min del är den loggan som Paul Stanley gör, inte det här med stearinljuset där med pricken över det, för den ser för jävlig ut tycker jag. Men när han har rättat till den där så är den ju så himla... Jag bara undrar efterhand så här, tänkte de så jävla mycket på den här? Jag tror de bara gjorde den. Att den skulle se bra ut, eller var det bara en lyckoträff egentligen? Jag tror att det är en lyckoträff. Det blir ju en ikonisk logga. Ja, för du behöver bara, den är ju samma som du har Iron Maiden, Kiss, AC/DC. Ja, precis. Vad har vi mer? W.A.S.P. hade ju också någon form av logga. Nej, det har kommit och gått. Jag hade inte de här plåtbitarna på scenen där det stod W.A.S.P. Ja, men det hade de, men det var ju inte en ultimat logga. Angel som går att vända. Angel har en logga. Den är ju, men det var ju en fan som hade gjort den där loggan. Ja. För de hade ju det här huvudet lite som en logga. Det dög bra tyckte de. Ja, fast det ser ju ut som de i en statyform istället. Nej, men loggan är en fullträff tycker jag. Så att, men det är många artister under den här tiden som faktiskt har loggor. Ni har ju varit inne på några stycken. Ja, Abba också. Abbas logga är också en fullträff med de här
spegelvänt. Alltså det är ju sån smart tänkt. Hur får vi till det? Ja, vi gör så här. Och samtidigt är det så enkelt. Den här enkelheten blir snygg. Så att det är otroligt snyggt. Men Abbas plattor de har ju en otroligt snygg grafisk profil och det går ju igen platta efter platta efter platta. Ja, inte de första då, men... Nej, inte Waterloo-skivan, den är inte fan snygg. Nej, och inte ABBA, utan därefter. Ja, sen när det vart, man kan säga från ABBA The Movie där, 76-77 där någonstans, va? Du kan gå till Arrival också, som är plattan innan. Är det den de sitter i helikoptern där? Japp. Ja, men den är ju inte så snygg. Nej, men du har loggan. Själva loggan pratar jag om. Ja, men omslaget är nej. Jag får mig att det är en kille som... En liten jävla helikopter också. Ja, det var så stort som de hittade. Den finns på ABBA-museet. Jag har suttit där. Helikoptern finns den? För det är ingen stor helikopter. Nej, den är skitliten. Men 28 januari så skriver de kontrakt med Coventry för 3 konserter. Ja. Det är de här berömda Ronny Lundell-stället. Ja, tydligen skulle de ha fått $15 för det eller något sånt där, eller $45. De fick... Var? Och det var ju som en jävla pub man stod och spelade i lite. Folk står där och håller på med någon flipper samtidigt och allt det här. Sen i Kiss finns det en setlist som de påstår är från den konserten som jag vet att Ronny har haft synpunkter på. Yes. För inte ett tugg förvånad. Nej, han bara, det är fel text på sättet nummer 2 och bla bla. Ja. Han kan ha helt rätt. Ja, det kan jag tänka. Det här är väl lite grann som när Alex Bergdahl höll på att gå igenom Kiss Story-böckerna. Han hade ju en period då han gick igenom sida efter sida och så sa han, det här stämmer inte, så här kan det inte vara, här har de blandat ihop. Så att jag tror att det har åtminstone 2 farbröder som vi känner som kan få ta varandra i hand på det där. Men i Peter Criss, i Lydia Criss bok så finns det bilder på Peter innan han åker till Coventry på första konserten. Hemma i typ lägenheten alltså. Som är jättefina alltså. Ja, det finns mycket roliga bilder. Ja, de är helt det finns mycket speciella bilder på Ace också. Ja. Och vi ska inte gå in på de bilderna. Maskeradbilderna, är det de ni pratar om? Nej, inte när de går med Hitlerkläder. Vi ska vara glada. Det finns ju bilder från Coventry, men det är lite osäkert om det där är från 30 eller 31. Eller men vi använder ju, fick tillstånd utav Lydia Criss och använda bilder i Destroyer, så att de är från den. Men vi ska vara glada att Lydia tog de där bilderna som finns från någon av de där 3 dagarna. Ja. Och hon var ju väldigt aktiv hela tiden. Ja. Man kan ju se henne på någon av de här, jag vet inte om det är Coventry-spelningarna. Nej, det måste vara senare. För då har det är senare. Då står de ju där framme och dansar vid scen så här. Ja. Applåderar. Ja, det ser man ju sen också. Det är någon tror jag som står med någon t-shirt som de har målat på Kiss på. Så här. Det var typ Jeans flickvän eller någonting. Bara för att det ser så jävla hypat ut. Ja, men det är häftigt. Men de kör ju sina 3 konserter. Sen i februari då ramlar de över på The Daisy då. Amityville och körde då 9 och 10 februari. Det var ju första gången när de var där. Sen ska tydligen Eric Carr dykt upp i New York Daily Herald Newspaper också 1 februari 73. Jag har ingen aning om varför han var med där. Men det var väl de här banden han hade en så kan det vara. Afrofrilla som är otrolig. Och Musche hade han väl också. Ja. Men Peter spelar ju också med Infinity den månaden också. Aha, okej. Så vi hoppar fram till mars då. Då är det till den 1 mars har ju Bill Coyne och Joyce Beovitz. De införskaffar sig en massa silvertyg. De skulle liksom drapera Peter Criss trummor där för att det skulle se lite coolare ut. Och han spelar ju fortfarande med Infinity här också. Sen kommer ju den här demon 13 mars. Men den vet vi ju inte om den är. Det är ju tveksamt att den är inspelad 13 mars. Är det den, vad hette han som hjälpte till att göra, var det?
Eddie Kramer. Ja, Eddie Kramer, ja. Han är inte producent av den. Inte? Han är tekniker. Den som har producerat den är deras manager Ron Johnson. Var bara Eddie Kramer tekniker till det? Ja. Vad gav han? Jaha. För det låter ju mycket råare på demosarna. Ja, den är ju klockren alltså. Ja. Got you under their thumb. Hit it! Men det står ju ett datum på den 13 mars. Men det är när själva reelen är inspelad. Alltså, så att det är väl någon dag innan de gör det där. För ett tag så snackar de om att det där skulle ha varit i juni, men det stämde ju inte heller. Men de gjorde det var ju ett antal låtar de spelade in där i alla fall. Ja, 5 stycken. Ja, så att vi får väl se när de här boxarna börjar dyka upp. Om det kommer en jubileumsbox först, om det kommer någon hemliga godingar. Ja, den finns ju redan tillgänglig. Ja, men jag tänkte att det fanns ännu mer hemliga godingar. Som det finns några godingar till som vi inte har fått än. Som jag alltså de här High Society-klubben bara får ha tillgång till. Men i mars där så spelar ju fortfarande Peter med Infinity. Och i april också. Och då så kör ju Kiss då 2 konserter på The Daisy 13 och 14 april. Men det är fortfarande utan smink och sånt här? Nej, de har väl börjat lite här. För Gene hade ju någon form av krokodilsmink redan första konserten.
Vad är krokodilsmink för? Ja, men han ser ju ut som en... Jag vet inte vad han ser ut som. Ja, men han kan väl inte se ut som en krokodil bara för det? Att han ser ut som han hade lite krulligt svart och vitt i ansiktet. Okej. Så han hade ju någonting i varje fall. Ja. Och sen är det den här tiden förresten som Gene Simmons ser ut ungefär som Markoolio i ansiktet? Jag vet att inte Markoolio har varit sminkad som Kiss, det vet jag. Men det var en speciell look som, jag tror att det är den som bilden. Som påminner om... Var det den bilden jag skickat till dig? Mm. Det är ju från 72. Ja, men där ser han ju ut som Markoolio. Alltså, sätt på Markoolio samma sminkning. Hur får du honom till Markoolio? Ja, jag fattar inte heller. Ja, han ser ut som Markoolio. Okej. Vi har ju olika sätt att se på världen och Jo, fast då ska ni ju tänka att Markoolio var ju knappt en glimt i sin pappas öga då. Nej. Så han fanns ju inte, men i alla fall. Så att ni behöver inte vara oroliga att jag inte kan se skillnad på Markoolio och Gene Simmons, för det kan jag. Ja, bra då. Vi har varit lite oroliga här. Ja. Okej. Men Peter Criss, han fortsätter att harva med sitt band där och försöker få inkomster hela tiden. Okay. Ja, han är ju tvungen att leva på någonting. I maj fortsätter han ju också. Kiss spelar ju då på Bleecker Street Loft också där i New York. Med, vilka spelar med där? The Brats tror jag det var där. Ja just det har Ronny visat på bild och pratat om också. Ja, precis. Och sen så kör de ju även den 27. Jag har för mig att det huset inte fanns kvar riktigt, eller? Bleecker Street eller Amityville finns ju inte. Det brann ner, tror jag. Det här, där när de spelade där uppe. Jag tror inte det fanns heller kvar. Nej, så kan det ju vara. Ja, jag har för mig det. Om jag minns någon av Alex Bergdahls tidigaste inte poddar, utan han bloggade ju på den tiden. Ja. Och där så i den här han har ju återanvänt den loggan. Vad heter den? In the past. Ja. I alla fall. In the past, eller? Ja, Living in the past. Och en av de tidigaste bloggarna han har gjort handlar ju om när han står på den här parkeringsplatsen. Frågan är fortfarande... det är... Ja, men det är det. Där är, som Ronny sa, att han var väldigt nära. De trodde inte att det var så nära som det var. Det var bara att gå över en bro. Ja. Där hade han ju stått och så var det en förskola. Och de hade stått där och tittat förskolebarnen och varför står det en knäppjök där med hörlurar och sitter och lyssnar. Så kan det vara. Han sa det, jag förstår, på ett sätt förstår jag dem inte, för det här är nostalgi, men jag tänker efter så förstår jag absolut. Det måste ha sett korkat ut. Annorlunda eller? Ja, så att det men så kan det bli ibland. Med olika saker. Ja, för sen den 26 maj också så spelar de ju på den här Lamont Hall i Palisades i New York. Det var ju någon välgörenhetskonsert de spelade för något bibliotek eller någonting. Oj. Det var ju den här konsertaffischen grabbarna med Kiss Alive Forever drog fram. Aha, okej. De åkte till något ställe. Jag vet vad du snackar om nu. Det här är en fin historia. Där de gick, jag vet inte var de var någonstans, men då hade de frågat, finns det några såna här affischer kvar? Ja, så hade de betalat så här skitpengar för dem där. Aha. Kostar typ ingenting. Oj, jaha. Okay. Ja, de ligger bara här i arkivet. Det är klart att ni som är lite intresserade, ni kan ju få den för en simpel summa här. Ja, det var inga pengar alls. Alltså, det var skitlite de hade betalat. Fy skäms. Och enligt dem finns det en kvar i arkivet. Aha, okej. Fast nu tror inte jag att man får den för 50 cent. Nej, det tror inte jag heller. Men... Det får den inte alls längre. Ett arkivex måste det alltid finnas. Ja. För sen också 29 maj så spelar ju Eric Carr faktiskt med Creation också i Danbury, Connecticut. Så han var igång här med Creation här också. Han hade mycket konstiga band innan. Det var inte så hårda slag på trummorna där. Det var
Nej. Det är lite Vinnie Vincent-feeling på hans karriär i början där. Ja. Man hoppar på allt möjligt bara för att bli känd. Men man måste ju få in kulor. Det är ju så är det ju alltid. Och vill man överleva så får man ju ta... Det är ju som Bruce Kulick med Black Jack där. I juni, 1 juni så är de på Bleecker Street Loft igen och spelar. Och sen 2 juni så får de ju sin första lokala recension från... Jag är lite osäker på om det är från konserten 1 juni på Bleecker Street eller om det är från 4 majs Bleecker Street. Men de får faktiskt sin första recension i någon lokal... Vad heter det? Tidning. Lokaltidning. Men stod det där 4 Wild Men from Borneo? Ja. Jag vet inte var det där kommer ifrån, men det står faktiskt så där. Vad fick han Borneo ifrån? Jag tror att han fick feeling helt enkelt. Han fick feeling så. Men, det där är gubbar från Borneo. Det finns en annan sak i den recensionen också. Jag tror att han kallar Paul Stanley för Pat Stanley. Pat Stanley? Ja, men det är väl typ. Herregud. Ja. Ja, sen snurrar de ju, eller Peter snurrar vidare med Infinity. Sen spelar de ju 8 och 9 på The Days igen. Ja, de var ofta på de där ställena, samma ställen. Där. Ja, det var ju det. Och sen så, de spelar vidare där. Och sen 15 och 16 är de på The Days också. Och det är ju då den 16 som läckte ut här. När kom den då? Från Daisy. Aha. Men det är konstigt. Det är väl konstigt att man använder ordet läck. För det är inte fråga om att läcka, utan men den här är fin, den här vill jag dela med mig av. Det är ju inte läcka. Grejen var ju att det var ju samma gäng som hittade den här affischen som köpte den här kassetten från Eddie Solan som var ljudtekniker. Han hade ju spelat in det här. Okej. Men vänta ett tag nu pratar du om en gås, gör du inte det? Jo, precis. Ja. Så han och Jeff, vad hette den andra? Jeff Sua. Okay. Det var ju de som hade den här från början. Så de satt ju hårdare den här ganska länge. Okej. När börjar Kiss sätta på sig smink och se skrämmande ut då? Vid den här tiden så har de ju smink. Men då har har de den sminken som vi är vana med att se nu. Alltså lite enklare variant kanske. Ja, enklare varianter. För Gene har ju inte sin det här, det är en massa spreta bakåt och massa såna här grejer. Men Paul har ju stjärnan. Men de har de häftiga kläderna börjar komma. Lite läder, inga sjömanskostymer och sånt här. Nej. Och jag tror att sjömanskostymer, herregud. Jag tror att Ace har ju bara silverstjärna. Han har nog inte vitt i ansiktet vid den här tidpunkten. Ja just det, det är de där bilderna han inte har målat vitt. Ja just det. Och någon lila tröja med några vingar på. Ja just det, då har han ju den där. Den har jag sett att det är någon som har tryckt upp den där. Jag har för mig att Alex Bergdahl hade den på Stockholm. Då hade han väl någon munkjacka med den där. Ja, så kan det ju vara. Eller så här huvudgrej. Men hade han en dödskalle? Jo, men den har han haft. Men han hade den här andra jag törs också. Inte säga någonting nu för tiden, för jag är ju bara fel. Ja, men han har haft båda. Ja. Både den här med den här konstiga fågeln med vingar hit. Ser jävligt konstig ut den där. Men jag kommer inte ihåg om det var 2013 eller 2015 den här läckte ut i varje fall till allmänheten. Och har ni båda hört hela konserten? Ja, jag har säkert hört, jag kommer inte ihåg den nu. Jag har hört den alla låtar är typ så 8 minuter långa liksom. Ja, men det är ju bra. Med eller utan tvärflöjt? Det finns ingen tvärflöjt längre, Bernt. Jag har lämnat det stadiet. Men man hör ju ändå här att Peter är ju den som drar lasset på scen. Faktiskt. Let's take this place down!
Get the firehouse, 'cause she sets my soul afire. Get the firehouse, and the flames keeps getting higher. Var det på den här tiden han hade skött lite snack också? Ja, han pratar jättemycket här. Just det, ja. Och sen kommer Paul och Gene försökte ju, men det var det. Ja, så det... Han ska ju inte sköta mellansnack. Det har vi ju lärt oss på ett Ronny Lundell-avsnitt där att Gene ska absolut inte sköta mellansnack. Ja, det är bara att titta på Dalhalla. Ja, ja. Mm. Ja, Bernt, du ville säga något? Nej, jag bara tänker på Ronny Lundell-avsnittet. Den här snutten. Visst, det är tidigt i Kiss-karriär, men det är liksom så här bara, nej. Han skriker, is anybody out there? Ja. Ni får lyssna på det avsnittet. Sök efter Ronny Lundell. 1N i Ronny. Och så säger Ronny, det är ju ingen stor lokal i det, så han ser väl hela lokalen om någon är där egentligen. Så han behöver inte skrika, is anybody out there, okej. Så. Väldigt speciell. Ja. Det roliga är att det är på gång en bootlegger från The Daisy som är digitalt remasterad på 8-track. Oj. Och sen då 26 juni så skriver ju Paul kontrakt om konserten på Hotel Diplomat den 13 juli sen. För sen alltså i juli, de håller ju på, Peter kör med sina Infinity här fortfarande. Och den 6 juli skickar de ut inbjudningar om konserten. Den 13 juli till alla såna här skivbolag och allt sånt där. Och 9 och 10 så sätter de ju upp affischer i New York. Att de ska spela här. Och vi ska se. 9 skriver de kontrakt med The Brats. Som förband då? Nej, de var inte det tror jag. Jag tror att Brats avslutade. Jaha. Vad konstigt. Ja. Det kan ju, ja. Men sen så den 13 så spelade de på Crystal Ballroom i New York då. Och då fick Kiss och Brats skulle få $216 för de där konserterna per band. Och bandet fick 108. Och sen var de tvungna att stå i dörren också som dörrvakt till banden. Jaha, okej. Ingick i kontraktet. Det var ett avdrag på gaget om man inte stod där och man sket i det. Men det är ungefär som mindre band idag gör, att ni kan träffa oss efter spelningen där ute. Vi står i merchen. Vi står i merchen. Det har ju kommit tillbaka mycket det här. Ja. Stora band gör ju inte så, men alla mindre band gör. Mycket så. Electric Boys gjorde ju det. Ja. De kom ju ut och pratade med oss och allt det här. Och det var lite roligt. Och du fick ju specialsignaturer som Jolle kom ut där och så sa men jag skulle ha hela bandet. Ja, men jag tar med mig skivan dit bak så fixar vi det. Sen kom man ut med skivan. Ja, nu är det fixat. Då skulle jag säga Bernts leende. Så glad så. Ja, det är ju de och The Gems. Ja. Men alltså i juli spelar ju Peter väldigt mycket med Infinity. Det är bara ett litet break för det här den 13. Annars bombar ju han. Han spelar med Infinity dagen efter redan. Ja, men han måste väl ha pengar. Det. Lydia jobbar väl för fullt. Jo, men alltså det är helt galet mycket konserter han har gjort alltså. Men frågan är hur mycket han tjänade på det där egentligen. Ja, det vet ju ingen. Lydia lär ju veta, men hon har inte berättat. Nej. Och ingen har frågat. Inte ens i Västerås. Nej. Och sen runt den 1 augusti så dök de här roliga bilderna upp i Paul Stanleys bok Backstage Pass. Ja. De är tagna runt den 1 augusti. Den första bilden som cirkulerade, den var ju med i bookletten på The Originals, va? Är det de här när de står där i trappan? Och... Nej. Nej, inte den. Nej, okej. Här är ser de ju ut som Kiss. Gina lite konstig smink fortfarande och han har sin dödskalletröja på sig.
skitfina bilder dök ju upp på bok. Okej, då hänger jag med vilken du tänker på. Ja. Det är den här Paul är rätt så nära kameran, va? Ja, precis. Han, han ser lite smal ut. Han är jättekonstig ansiktsform på den där bilden. Men det är ju den här perioden som jag tycker Kiss egentligen ser farliga ut. Ja. Det gör de ju. Det är ju läder och det är det här svarta som gör det här lädret och allt. Lack och läder. Lack och läder, ja. Som det. Och i augusti också så var det ju Gene som började ta lektioner av Amazio och spruta eld. Just det, för det var ju det att Bill Aucoin kom ju med olika förslagen och Gene tyckte okej då. Ja, det var ingen annan som ville så Gene bara, jag tar det. Men jag ska inte vara förvånad om det är sant att det var så också. För nej. Gene är ju så lite. Men kan ni föreställa er då att Ace hade sagt, för fan, jag tar det? Ja, varför inte? Ja, vi hade ju inte förstått någonting annat och sett. Då hade vi sagt att men självklart är det så. Jag har ändå ingenting, jag har inget att sjunga. Det här, jag tar det här. Jag tar det där, ja just det. Ja. Fast det hade ju varit farligt sen på 70-talet när han drack lite väl mycket. Han kommer nära eld. Vad fan, det var inte mer att det skulle spruta ren ångorna där. Aj, okej. Och sen den 10 augusti så är de på Crystal Ballroom igen då. Det är då Bill Aucoin ser dem för första gången. Okej. Men han har varit där och hjälpt till, men det här är första gången han ser bandet då. Nej. Eller var det 13 juli han såg dem? Nej, det var det nog inte. Det var 10 augusti. Ja. Och 13 står det att han blir manager åt dem. Precis, några dagar efter. Och sen 11 där, då gav Gene upp det här med spruta eld också. Asså? Jag tror inte han har gjort det här på konsert redan här. Alltså, för jag tror att första gången är väl typ på Academy of Music om jag har förstått det. Då brann det bra. Ja, för det var ju risker med det där hela tiden också. Ja. Och så måste man ju tänka sig att han hade ju mycket fluff i håret. Ja, precis. Och du vet när Peter hade trumpinnar som du sköt eld ur. Ja, det kommer jag ihåg. Det är lite... livsfarligt för fan, ja. Alltså, en del vill ju tro att det är lika sant som att han kastar ut knivar under samma tid. Men det finns på film det där när du skjuter. Det kom ju redan på den här Kissology. Vänta, knivarna eller trumpinnar? Trumpinarna. Han har aldrig kastat knivar, Berg. Jo, det har jag läst. Sluta att tro på böcker som Snöret och sånt. Han har aldrig kastat det där med. Men han står ju där så här och så skjuter han så här. Ja. Och så här. Men efter det där så drar de ju vidare till Daisy igen och spelar där 17-18. Ja. Sen har jag uppgifter om att Neil Bogart ser dem på The Daisy 17, men jag tror inte att det stämmer. Vart han imponerad då? Nej, jag tror inte han såg dem där, för de gjorde den här Letang-grejen senare. Och när skulle han ha sett dem då? På Letang. 22 där så är det ju Variety Magazine som skriver en recension på konserten den 13. Ja. Och det är någon som heter Fred Kirby som har skrivit den där. Coolt namn. Fred Kirby. What's your name? I'm a Fred. Fred Kirby. Låter som någon jävla muppet-figur. Jag vet inte var de har fått det här ifrån. Men det står att Paul Stanley som delar lead guitar med Ace Frehley delar ofta på sången. Men alla bidrar på den fronten. Den fanns sjöng Ace. Den var ju spännande. Men han kanske tyckte att alla var där och sjöng. Och... Ja. Men de körar ju. Alla körar ju. Alla körar ju. Absolut. Men att säga att han delar ofta på sången, det låter som Ace sjöng varannan låt. Typ. Men det är väl det att han kanske försöker få in det att alla är engagerade i sången. För det är ingen som är tyst. För det finns ju band där vissa inte sjunger överhuvudtaget och är bara tysta. Men han avslutar med att säga då att
med en oregelbunden konsertpolicy som har dragit stor publik, vilket tyder på att Kiss håller på att bygga upp en lokal fanbase i varje fall, så de börjar ju få en fanskara liksom. Ja, men det kan jag tänka mig att man får, för är man så pass udda som man är, då är det lite spännande också. Sen har ju då Alex och Carl lyckats pricka datumet på den här Letang Studios showcase där Neil Bogart såg Kiss för första gången. För från början så hette det att det var i slutet av september, men det är redan 22-23 eftersom Neil Bogart erbjöd skivkontrakt den 24 och då kan ju inte showcasen ha varit efter. Nej, då måste han ju ha sett. Ja, men de har ungefär prickat in 22 eller 23. Men där har du ju förstod han egentligen vad han såg? Jag sitter och tänker på det här. Han är ju discogubbe så det bara stänker. Ja. Och jag minns ju det här Angel-specialen som vi gjorde för ett tag sedan. Och där jag liksom gräver fram, där med vi skriver kontrakt osett. Det här blir jättebra. Jag tror inte han förstod på sig här med rockmusik riktigt. Det är inte hans grej. Nej. Och samtidigt om vi tittar på den här när du gjorde Casablanca-specialaren, då kom det ju fram att alla som jobbade där, de var ju väldigt insatta i musik. Vi hade ju till och med han som hade kontrakt med Michael Jackson. Som jag sitter och skojar när vi spelar in det, så säger han så här, ja, han är säkert gift med någon jävla känd jäkel. Och så var han ju gift med hon som sjunger julsången alltid. Mariah Carey. Ja, Mariah Carey. Och det var så här, när jag såg det klippet, fan, han var ju gift med en sån också. Och det var ju väldigt kända personer som jobbade för honom. Och som var duktiga. Jag vet inte fan om han själv han var väl näsa för affärer och såg möjligheter. En så här, det finns ju de som man kan kalla för firestarter. De är med i projektet från början för att de får saker att hända. Men sen plockar du bort den där figuren för att han kommer inte fullfölja projektet för att han tröttnar efter ett tag. Hörru Marco, jag känner igen en låt som heter Firestarter. Ja, det är Gene Simmons, det är din favorit. Ja, men vad handlar den låten om? Den handlar om en sån där gubbe som är med från början. Nej, det handlar väl om att sätta igång en fest. Men var inte det är väl en cover? Var det inte Prodigy som gjorde den från början? Ja, det är det. Men bra låt i alla fall. Ja, på den här showcasen, det finns ju fotografier härifrån. Ja, är det då han har smink på sig? De har smink på sig, ja. Har Neil Bogart också det? Är de bilderna Nej, därifrån? det är när de signar kontraktet. Det är när de signar kontraktet, bara några dagar senare. Men det finns ju lite uppgifter vilka som var på den här showcasen i varje fall. Och det var ju Bill Coyne, Neil Bogart, Joyce Beavitz, sen är det någon som heter Dennis Elsas. Han är tydligen så här music director för någon radiokanal. Och sen är det Richard Weiss, där är Kenny Körner, de som producerar då debutplattan, va? De båda plattorna. Ja. Larry Harris. Och sen var det någon som heter Bucky Reingold. Jag vet inte vem det är, men... Jävla namn, Bucky Reingold. Det låter inte taget. Dennis Wollock var ju där också. Han som designade... Ja, för han jobbade ju för Casablanca. Precis. Sean Delaney var ju där. Och sen var ju Jeanette Freely, Eddie Solan, det var ju han som spelade in Daisy-konserten där. Och sen Lydia Chris. Det var några till som jag inte vet vilka det är. Men det finns bilder därifrån som är jävligt coola faktiskt. Men det kan vi ju konstatera i alla fall, att tycker jag, att när man lyssnar på Casablanca-avsnittet så förstår man ju att han hade ju väldigt mycket personer runt omkring sig som han jobbade med. Ja, absolut. Att begåvningen kan man diskutera. Och den där filmen sen, Spinning Gold, där man hyller pappan till stjärnorna, ja, man får väl göra det. Pappa är död och man får hylla pappa. Det är väl inte mer med det, men den visar en del av historien, hans problem egentligen. Ja. Men inte sanningen hur han var som
Jag vet inte fan om han visste det riktigt. Nej, för sen 24 och 25 spelar de på Daisy igen. Och sen har de ju då 30 augusti är de på The Coventry. De spelar 1 september. Och sen skulle de spela den andra, men den varit inställd av någon anledning. Men på någon av de här 31 eller första så har ju Paul ingen smink på sig. Han är ju helt ren i ansiktet där på de bilderna. Så jag vet inte vad som har hänt där. Någon allergi? Kan det vara så enkelt? Ingen aning. Men det finns en bild därifrån i varje fall. För man ser de affischerna hänger på väggen bakom. Så det är från någon av de 2 konserterna. För det har ju bara hänt en gång förut när han har solglasögon på sig. Jag tror att det har hänt på 2 konserter. Ja. Han har solglasögon. Precis. För att han har någon ögoninfektion. Ja. För sen i september tutar ju Peter Criss fortfarande med Infinity. Han tutar på. Sen 24 och 25 så är de i Bell Sound Studio och gör de här rehearsal för debutplattan. Det är de delarna som finns i Kissboxen. Okej. De här Firehouse. Ja. Vilken av alla Kissboxar pratar vi om nu? Den 2001 då. Är det den som kommer med väskan och allt det här? Ja, det finns också gitarrcase och de här. Ja, just det. Ja, jag har gitarrcaset. Ja, det är väl 2 olika versioner som finns. Dels det som du sa, gitarrcaset och så lite mer kompakträckare. Och där finns det ju en del låtar som är från den här rehearsaldagarna. Ja, det är väl jag har för mig att det är den skivan jag har lyssnat på. Ja, precis. Det brukar vara det. Det var ett antal skivor och jag har för mig att det var bara den första som var intressant. Ja, och det finns ju fler låtar därifrån. Jag måste titta, undra vad jag har med den där jäkeln. Som inte är släppta, det finns ju fler. För något år sedan så dök det upp en till låt därifrån från ingenstans. Då släppte kom ju Nothing to Lose helt plötsligt. Varför släppte de inte in alla från början då? Ja. Typiskt det där. Ja. Fan. Men de var ju där ändå och lirade in det här i varje fall. Så att... Men då kan det ju komma mer material till en box. Ja, absolut. Ja, det... Men helt random så kom det en till bara helt plötsligt på YouTube. Ja. Från ingenstans. Ingen som vet var det kommer ifrån. Det var ingen AI-produkt eller något sånt där? Nej. För jag litar inte på såna här grejer. Det är Acrobat som sitter ihop med Nothing to Lose. Okej. Så att den bara dök upp helt plötsligt. Så trevlig överraskning. Och sen dagen 25 så gör de en sån här acetate-platta på Baby Let Me Go också. Det är väl från den här inspelningen dagen innan då. Oktober. Vänta ett tag. Nu när ni pratar om. Helt plötsligt så jag får bara en låt i huvudet. Life in the Woods. Ja, den spelar de in den dagen också. Ja, tack. Den ska vara med där. Och jag tror att Simple Types var med där också.
Jag tror att Julian Gill har på sin Kiss FAQ-sida vilka låtar de spelar där någonstans. Ja. Jag fick på den här Life in the Woods i huvudet och så bara, det måste vara här. Ja, men det räcker att den är i huvudet där. Ja, men den Life in the Woods som finns i boxen är ju från The Daisy, tror jag. Ja. Från den inspelningen. Varför spelade de den live för? För att de kunde. De tyckte den var skitbra. Ja, men den har ju ingenting med Kiss att göra. Life in the woods would be easy. Make a house of flowers and trees. Keeping in tune with the city. Drifting along with the breeze, yeah. Nej, inte ett skit. Det är så okissigt så det kan bli. Ja. Kiss. Ja, alltså det är ingen... Du skulle inte ha synpunkter hur jag pratar här nu. Nej, det är jag okissigt tycker jag. Ja. Men det fanns ju ingen tvärflöjt på den heller. Alltså de promoterna är jättebra. Vad tyckte Ace och Peter Criss om den låten egentligen? Life in the Woods. De har ju allsång på den på Daisy. Ja, men Ace kan ju inte ha tyckt om den. Ja, men han sjöng ju inte. Så. Ja, men han måste ju tyckt att det var jätteflummigt där. Jo, men det är ju någon jävel i publiken som är uppe på Daisy och sjunger Life in the Wood i micken för fan. Som tycker att den är jättebra. Alltså. Ja, han står och skrålar i micken. Åh herregud, om man visste vad som skulle komma sen. Alltså, vilka bra låtar. Då... Ja, okej. Och sen, vi kan fortsätta 15 oktober, det är då Kiss skriver såna här managementavtal med Rocksteady Production också. Inte Rocksteady Crew. Du glömde att de var med i Melody Maker den 6 oktober. Ja, där ja. Precis. Var det en artikel eller annons? Ja, jag tror att det var en sån liten notis bara. Nytt farligt band i New York. Ja, typ. Vi har varit där. Vi har bilderna, vi har låtarna. Gå inte dit. Barnen blir skrämda. Nej, och sen i oktober så tutar ju Peter på där med Infinity fram till 28 oktober. Sen lägger han ner det helt och hållet och satsar på Kiss. Men alltså det är ju jäkligt länge han spelar både med Kiss och Infinity alltså. Ja, det... Hur gick det sen med Infinity efter att han sa nej men nu... Det vet vi inte. Det hade varit spännande och tänk om Eric Carr kom och tog över. Sen 31 augusti då går ju Ace på New York Dolls Halloween-party där. Men han kom ju dit i full makeup. Jag har för mig att det här finns på film i någon jävla nyhetsklipp någonstans. Ja, det finns mycket bilder när Ace är på den här festen. Finns på någon så här där man kan köpa bilder. Ja, men jag har för mig att det finns en film. Getty Images. En eller 2 sekunder bara som han är med. I något tv-inslag från den där festen. Var det inte några andra kända där också för mig? Var inte Alice Cooper på den festen också? Nej, var inte den... Alice Cooper var väl med när Kiss hade releasefesten, va? Ja, men han var inte på den där. Okej. Jag ska ha det osagt. Han kanske var där också. Jag vet inte. Ja, men jag kan ha blandat ihop det där också. Så att det... Ja, och sen i november då skriver de ju kontrakt med Neil Vågar för 4 album och får $15,000 i förskott. När var det här? Nu ska vi se. 1 november. Nu ska vi, inflationsbarometern. Jag tror att det är runt... Vad låg dollarn på? Låg den på 6 eller 7 kronor? Jag skulle säga runt 7 under den här tiden. Ja, då är det 100 000. 105 000. Ja, 105 000. Så då ska vi se här. 105 000 kronor. Kör du amerikansk inflation eller svensk inflation? Nej, svensk. Jag vill bara veta på svensk. Ja. Och det var 73. Ja. Motsvarar det? Ja, det var en rätt så ansenlig summa. En Nu vart jag förvånad. I dagens summa så innebär det 869 428 kronor. Ja. Det är nästan en miljon.
Det var rätt så mycket så att det... Men frågan är var han fick de pengarna ifrån, för han registrerade ju Casablanca Records samma dag. Så men han kanske hade lite cash någonstans där. Eller så stod det på ett papper och det var det de började bråka om sen så småningom. Så kan det också vara. Att de skulle ha fått de där 15 000. Men det är rätt så intressant att det var ju över 800 000 kronor. Ja, i dagens värde. Det var rätt så mycket egentligen då i dagens värde. Ja. Ja, häftigt. Ja. Vet vi det? Och sen 12, 13, 19, 21 och 27 så är de i Bellsound och spelar in debutalbumet. Och det finns ju massor med bilder härifrån också. Ja, det är de här som har kommit ut hit och när de är så fint klädda. Med... Ja, det är från Eddie Solens samling. Det var ju Gåsen och gänget som köpte dem också tror jag. Men jag tror att de där är tagna under flera dagar för de har lite olika kläder på sig. Ja, men det är säkert flera dagar det där. Ja, men det var jävligt coolt att se dem i varje fall när de började droppa ut de här en efter en. Jag ser att du har skrivit timtalet att det var inte så länge de var där. Nej. 3 timmar den 12, 3 timmar den 13 och 6 timmar den 19. Ja. Och 21 och 27 vet jag inte, men de hyr en vavva-pedal i varje fall den 21. Och tittar på den. Ja. Vad är det här för någonting? Ja. Nej, så det är lite häftigt egentligen. Ja, och sen hoppar vi in i december då. Nu är vi nästan i mål. Ja. Och då är Gene och Paul och ser The Who's Quadrophenia show på Spektrum i Philadelphia tydligen. Det var väl då de var stora på... Ja. Det var väl en rätt så stor turné har jag för mig. Ja. The Who eller? Ja. Nej, men de var ju überstora. Ja. De hade både den och sen Tommy. Ja. Och Tommy men det börjar väl närma sig slutet för bandet här. Ja, nej, men Tommy är ju, om jag minns rätt här nu så kommer den på bio 75. Ja. Och då men det är ändå på sluttampen av karriären om man säger så. Och sen 10 december så börjar vi mixa debutalbumet. Ja. Och den är ju färdigmixad på julafton då, 24. Och men de gör en testpress där. Ja, den 16 december gör de en testpress av albumet. Den skulle du ha, Bernt? Ja, den skulle jag ha. Var det inte någon sån där som... Vad hette han? Chris Laney hade? Han hade ju någon jävla konstig pressning utanför. Ja, han nämnde det och han hade fått tag på det och började man ta bort, han hittade någonting och det var under den var en etikett. Men var det inte testpressen på skivan som skulle släppas ut sen? Jo, jag har för mig det. Ja, det var någonting väldigt exklusivt därför. Han vill inte säga vad han hade gett för det, men inte kan han ha varit gratis. Den var ju inte billig. Nej, det kan jag inte tänka mig. Men, fast det var ju, tänk ifall det var nu Robban Broberg som var så här jättestor. Då kunde jag säga så här, jag har 2 stycken acetat och 2 av hans plattor. De har jag gett 100 spänn styck för. Ja, jag tror att de är värda mer nu. Ja, lite värda 200 kanske. Ja. Det är inte, de flesta vet ju inte vem det är längre. Nej, jag vet. Ja, tyvärr. Men det är bra, men då vet jag att jag i alla fall fått tillbaka mina pengar. Mm. Och sen har du 21 och 22 december kör på The Coventry. Och igen då. Ja, den 22 den som är med i Kissology. Because they're going to blow them away. Kiss! Kiss!
Fast är det där han skjuter de här eldpinnarna? Nej, det är från... det är 74. På den här stora festivalen de spelar på Kishi, St. Louis någonstans där. Där han skjuter från Nej, från trumppinnarna i någon liten lokal. Ja, men det gör han förresten på Covent. Ja, jag för mig det. Där han står så här och siktar så kommer det sen. Ja, det låter så. Ja, men den versionen som är på Kissology är ju så jävla mörk. Ja, den är mörk. Men det är ju kameran, det får ju tänka att det är så bra det går bli. Det fanns inga mobilkameror på den tiden. Nej, men de har ju mörkat ner den. Ja, det kan de ha gjort. Den finns i bättre ljus. Det är väl någon som har suttit i alla fall och fipplat upp. Det är oftast för att få en film lite bättre kvalitet, att du ska se någonting, då gör man den mörkare. Ja, men här har du fan dragit ner så att det knappt ser dem. Jaha, det är väldigt liten kontrast. Ja, precis. Det är lite tråkigt då. Sen, det får gärna finnas mörker, men det får inte bli att den dödar alltihopa. Det är lite tråkigt. Nej, men det känns, alltså den... Jag stör mig jättemycket när jag tittar på den, att det är så jädra mörkt. Men samtidigt är jag glad att den finns. Ja, det får man vara. Ja, för sen den 21, då hade de hade ju inte spolat tillbaka hela bandet där för det 22. Så nej. Första 1,5 låten, Deuce och Coldien, fanns ju också med på det här bandet. Och den satt jag med och tryck på också, folket. Den läckte ut sen. Med dem. Och där är kameran inte på samma ställe. Och den är mycket ljusare. Så där ser man mycket bättre. Men det kanske är för att ingen har mixtrat med den. Nej, de har inte gjort någonting, tror jag. För många mixtrar ju... Det är så mycket lättare att göra en bild mörk och att det ska se häftigt ut. Men letar du efter detaljer, då är det ju fucked up. Ja, det blir värdelöst. Men de här 2 låtarna då dök upp här för några år sedan också. Och jag satte ihop en 21 och 22 la upp på YouTube. Då var ju Elite Work där och veva. Ja, det... Men har han rätten till dem? Det är ju nej, det kan han tveksamt. Nej, de har ju inte, men de hävdar hitåt ditåt hela tiden. Och... Ja. Så att det är... Vi vet ju inte, Bert, vem som har det, vem som hade den från början. Men ska man vara riktigt ärlig så äger de ju inte den. Som alltså 21 och 22 kom, det var ju Billa Coin som hade dem. Ja. Och då, ja, men det sa han ju redan på Expo när han var här. Då kan ju inte gåsarna jakta dem, det är helt nej. För att han sa det redan på Expo när han var här. Ja. Det året, det kommer jag ihåg, då gjorde han ju det finns såna där. Och alla bara och så kom det sen. Tänka sig. Ja. Så att det... Och sen går de in och kör repetitioner på Fillmore East här från 26 fram till 30 då. Och sen så avslutar de då året med Academy of Music. Sen är ju frågan, jag vet inte vilken tid de spelar, om de spelar egentligen den första eller 31. Det vet vi ju inte. Den konserten var ju utsåld i varje fall. Och
tydligen enligt rykten så skulle de ha spelat Baby Let Me Go där, men det fick de inte göra. Nähä. På Academy. Ja, precis. Så de fick droppa den. De fick inte spela några extra nummer, de skulle den bara. Det var väl för sent på natten helt enkelt. Men de här rehearsalerna dagarna innan, där finns ju också lite coola bilder därifrån. Ja. Både med smink och utan smink, för de kör både rehearsal med smink och utan smink där. Ja, häftigt. Ja. Det finns ju så mycket bilder. Det är inte lätt att veta var alla bilder kommer ifrån om inte någon har skrivit var det är ifrån. Som i vissa grupper på Facebook då släpper de ju bilder, medan det finns några grupper på Facebook som är jätteduktiga på att skriva exakt vad det är för någonting. Ja, för de här tidiga perioderna, det är väldigt så här, vad är det för någonting? Det finns någon Kistorian tror jag den heter, där de lägger upp bilder så här, så ska dateras. Ja, men det tycker jag är bra. Ja, och då är den personen som skulle ha släppt en bok för x antal år sedan är ju jävligt flitig på att svara där. Jaha, om man kunde lägga ner lika mycket energi på sin bok. Nej, men han skulle kunna lägga ner, men han kommer inte ha råd att skicka ut den i alla fall. Nej, han kommer inte ha råd att trycka den heller. Nej. Men Academic of Music finns ju också inspelad. Och det är liksom startskottet kan man ju säga. Sen, egentligen, det är det. Det har väl börjat att puttra. Det har väl börjat att puttra redan. Ja, men sen tidigt 74 så åkte till Kanada, där har de typ 46 pers på konserter och såna grejer. Men de är häftiga, de filmerna som är från Kanada tycker jag. Ja. När man ser Kiss där, det är riktigt häftigt. Men jag tror att de jag hittar på YouTube, jag tror att de var från Alive-turnén, att de har live-dräkterna på de bilderna. Ja, så kan det vara. Ja, det finns ju några, jag tror från Edmonton där Kiss-loggan, de har hängt upp dem i kedjor typ i taket så de hänger helt snett alla bokstäver. Ja, men de var mycket och spelade där borta. Det är tur att Kiss spelade då, för nu är det lite svårare. Ja. Nu blir du utbuad om du åker till Kanada och ser från USA. Boo, säger de. Skulle det gälla Kiss också, undrar Allt. Men amerikanska hockeylaget var inte beredd på den kavalkad av buande som de fick när de skulle spela första matchen på den här, vad hette den? Four Nations Cup som det fanns där. Ja. De var inte beredda på det. Men det är ju så om man röstar på fel lag. Ja, oavsett, det beror väl på handlingarna han gör så att det blir lite fel. Men man ska försöka rädda någonting som inte går. Ja, för på Academic så tog Jeans hår eldar också. Det finns ju bilder när de har smetat ut hela sminket på. Stack. Men den perioden är ju väldigt brutal på alla möjliga sätt. När man tittar på. De ser farliga ut, de har de här läderdräkten, luktar säkert apa. Ungefär som Lorde, det går inte att stå bredvid för att det är för jävla doft så det är äckligt åt det. Så att det... Vänta, har du stått och sniffat i hans armhåla eller? Ja, han höll hårt i mig sist och tyckte att det var Rovaniemi-brodern där i full Lordi-mundering. Och jag bara satt och tänkte, fan vad han stinker. Tog du inte fram din lilla deo? Nej. Så att det hade inte hjälpt. Det var ju på det här Expot. Jag träffade ju på Alexander Johansson och sen hade han några vänner som åkte med. Eller han kanske inte kände dem heller. Det kanske också var Kiss-fans som bara kom på där. Vi träffades redan på Stockholm tidigt på morgonen där och åkte flyget och hade sällskap hela vägen. Sen checkade vi in på hotell och så möttes vi upp igen där. Och så kommer jag ihåg, det var första gången jag träffade Ella, för då satt Carlén och Alexander Johansson och pratade med Ella och en tyska som jag hade lärt att känna i Mexiko utan alla jävla ställen. För det var på Kiss backstage där och vi var i Twisted Sisters loge. Och då sitter vi och pratar bara, så säger hon bara helt plötsligt, är det du heter Marco, är det du som är Marco i Kiss Army Sweden?
Ja, och jag hade inte nämnt någonting av det. Det är jag. Jag tyckte jag kände igen det och sen dess har jag känt henne då. Okay. Och jag visste inte vilka Ella. Och det första hon gör det är att hon ropar på mig för att hon ser att jag är där. Och då kommer jag fram och då träffar jag ju Carlén och så sitter Alexander Johansson och allt det. Och det var där jag lärde känna Ella sen. Hon tyckte det var så roligt med en finne som var så pratglad. Ja, vad konstigt. Ja. Men så blir det när man flyttar någon annanstans och lär sig kommunicera. Vad säger ni? Ska vi packa ihop säcken? Vi har på nästan 2,5 timmar nu. Jag får klippa ner ordentligt. Har du den här Ronny-fascinationen? Han är ju fascinerad utav den här tidiga åren. Jag är nog inte lika nördig som han, men jag gillar den här tidsepoken för källaband som liksom kommer upp. Innan det blir någonting, det här vägen dit. Precis. För att Alex Bergdahl är ju också på den här perioden. Han är ju väldigt fascinerad utav den. Och ber man han och Ronny berätta och när de är så nördiga som de är, då blir det roligt för det blir så här på detaljnivå. Man bara sitter och bara så okej. Och det är säkert samma som du gillar det här. Och jag tycker det är en fascinerande tid. Det kommer man inte ifrån. Det är en fascinerande tid. Vad hände? För att tänker man det här är 73. Och så tar vi 3 år framåt. 76. Då är de jättestora. Det är bara 3 år tills de är jättestora. Alltså. Det är ingenting. Och 2 år till 75 Alive-turnén. Ja, precis. Men där ser ni ju Sean Delaney's att han styrde upp det här och korta ner låtarna som inte var 8 minuter långa. Styrde upp hela så att det var bra. Och sen har du det där att Bernt ser ju bandet 3 år senare på Gröna Lund. Ett band som här harvar och har fått kontrakt och harvar och försöker hitta sig själv med eldsprutning och allt det här. Och du ser dem redan 76 och då är du redan fascinerad utav bandet tack vare Poster. Ja. Det är rätt så sjukt egentligen. Och Tiffany. Ja, och samtidigt att du har köpt skivan Hotter Than Hell som kom ut 74. Det är så jävla kort tid. Och jag köpte första albumet tidigt 75. Köpte jag första albumet. Men det är fascinerande egentligen. Det som också finns i det här, för att det finns ju en parallell samtid. För USA fyller ju 200 år 1976. Och det var ju så jävla mycket jubileum och grejer och saker. Och jag vet att det här året, den här sommaren efter att jag hade sett Kiss på Gröna Lund. Jag var ju på alla såna här resebyråer som fanns på den tiden som hade charterresor och sånt där. Det var Käreborg och det var Spis och det var allt möjligt. Och jag var ju så oerhört fascinerad av att vilja åka över till New York. Okay. Men det kostade. Det gjorde ju det. Och det var väl det som hindrade mig. Men jag var oerhört fascinerad av det och det slutade med att jag tjänade ihop så pass mycket pengar så att jag kunde inte åka till New York, men jag kunde åka till London i början av 1977. Och det som jag gjorde då var ju att jag lärde känna många personer som då var i Kiss-kretsarna, inklusive ett par fotografer som på den tiden sålde bilder ifrån koncernen. Det var en grej som de gjorde då för att få ihop lite extra pengar. Så jag vet att till Kiss Fanservice så hade vi ju såna här små lappar liksom där man kunde köpa de här fotografernas bilder. Och det var ju liksom det närmaste jag kom i USA. Och att åka till London i början på 77, det var ju så här... Det är ju stort redan det. Stort. Och så ska vi ska ju tänka på den här att den perioden i USA och London, det var inga roliga tider egentligen. Det var deprimerande ställen på det sättet, båda de städerna. Men tänk så här också, som Kiss då, de spelar liksom sin sista konsert 1 september
Och sen så vart de ju tillsagda, ni ska inte ta några mer konserter. Så de sätter ju ihop själva bandet från typ september till december. Ja. Det är ju bara några månader liksom. Och hela grejen när Ace kommer in då i december, det är ju bara 1 år av arbete liksom. För att men samtidigt har ju, det vet vi ju resultatet nu efter att Paul och Gene är ju väldigt målmedvetna. Absolut. Att Peter och Ace, de var hungriga på den här tiden på ett annat sätt. Och den hungern försvann. Medan de andra 2 var målmedvetna hela tiden. Jo, men de är ju 21 och 24 i den här perioden. Men de visste vad de ville. Men backa till du var 21 själv. Då var man ju hjärndöd för fan ju. Nej, du visste väl vad du ville någorlunda. Nej, jag hade inte en jävla aning. Du satsade ju på vissa grejer i alla fall. Men det här året gör ju att vi sitter här idag och snackar om det här. Ja, det gör ju det. Jo, men hade vi inte intresserat oss då så hade vi väl inte suttit här nu. Nej, det är det. Alltså, hade inte det här skett så hade vi inte suttit här och snackat överhuvudtaget. Ja, men då kanske vi hade pratat om ett annat band vi hade träffats via. Sparks. Nej, den möjligheten är totalt omöjlig för mig. Inte via Iron Maiden heller. Men vänta, de kommer till Gröna Lund i sommar, Sparks. Då kommer de göra den här grejen som Kiss gjorde 76. Du kan inte se det. Jo, varför kan jag inte det? Vi har poddinspelning den dagen. Ja, det vet jag inget om. Vilken dag är det då? Nej, jag har ingen aning. 25... Du jävlades med Bernt. 25 juni 2025, då står Ron och Russell Mail, 49 år försenade, så står de på stora scenen på Gröna Lund. Du kommer vara där då? Att det kan upp och sätta det på. Jag kommer gå med Kim Wilde där. Men det kanske vi ska gå och titta, Roger. Vi kanske ska gå och titta på Sparks med Bernt och ska vi göra det? Försöka förstå vad är det han gillar med de där. Ja. Spelar de Acho så blir jag nöjd. Ja. Kan du skicka en önskelista till dem så här? Spela Acho, det finns en skeptiker där. Spelar ni den så är han körd. Jag tror att det som ska skickas dit, det handlar ju om att de måste köra sina tidiga låtar. Eftersom intresset för Sparks och Sverige var ju sketastort 74 till 76. Då var de ju som störst. Sen har de ju haft en following hela tiden. Men det blir 3 lite större grejer som är nostalgi. Det är både Madness, Sparks och Kim Wilde. Kim Wilde kommer ju också. Men hon har ju precis varit här. Men, hon var på Jehovas salen. Ja, Philadelphia. Ja, Philadelphia. Där hon skrev jag har sett på YouTube, lät inte bra. Men det var Roger som ville, det lät inte bra, Roger. Det låter skitbra. Vad är det det är henne du är fascinerad av. Okej. Du är som Sabrina. Kim Wilde är Sabrina för dig. Där. Ja, okay. Sabrina såg jag på Grönan 89. Det var en höjdare. Nej, för fan. Det var ju skitkul. Madness måste man ju se. Kommer de att köra sina hits? Ja, det är väl klart de gör. Självklart. Så de inte bara kör... Så de inte bara kör... Step, då ska vi stå där. Our house. Ja, men den är tråkig. Men okej, det går bra. Nu är det ju reklam på tv, Orhouse där. Ja. Fy fan, med svensk text. Ja, det är bra. Ja. Nej, ska vi stänga lådan och så får vi se vad jag har klippt ihop utav detta fina. Ja, det blir väl en 25 avsnitt. Minuter, va? Och, som är kvar. Okej. Bernt har ju en annan podd om slager och där är det brutalklippning som gäller. Så jag kanske ska gå kurs hos henne så hör vi bara Roger. Och sen när vi ska säga något kommer Roger igen då, så det är ingenting. Det är när vi öppnar munnen, Bernt, som vi förstör Roger hela tiden. Jag har förstått det. Nej, jag älskar att ha de här diskussionerna. Ja, som inte han förväntar sig att det ska... Ska de diskutera det här? Nej, men jag tycker det är jätteroligt just att få lite andra inputs på de här grejerna. Som att inte bara sitter och berättar en historia. Nej. Det är utan vi har gått igenom ganska mycket. Det var väl därför både Bernt och jag var lite chockade. För Bernt frågade mig. Vad ska han göra med det här?
Nej, jag hade ju en tanke med det så att... Ja, och nästa gång du är tillbaka då är det back in business igen då. Vi kanske ska köra en sån här årspodd 74, 75, 76 också. Ja, så nu är du inne på det. Gör klart ditt företagande. Ja, men jag ska först, göra det först. Men det kanske inte är så jävla dum idé. Alltså du vill köra sån här årskrönika typ. Då får vi tacka och nästa gång så ser vi Roger i ett annat samtalsämne. Antingen Rocksteady eller så är det ett annat år. Nej, men vi kanske pratar om de här Australienspelningarna som var med hajar. Nej, den finns inte mycket att prata om, Bernt. Nej, det där har du diskuterat i Bernt-journalen och vi var besvikna. Ja. Så nu tackar vi. Så, ja, vi tackar. Ha det så bra. Hej då!